Vi älskar den här ligan, för det är vår liga. Här ryms vår barndoms gräsfläckar, våra gamla idoler, gemenskap med klubbfärgerna som följt oss livet igenom. Det är Sveriges liga. Den andas vår luft och den har vår kärlek. Vi är här för att fånga ögonblicken som blir vår historia. Matcherna då fotbollen tar sig in i våra hjärtan och förbrödrar i sin glöd. När det enkla blir stort och det stora känns enkelt. Vi är här för att vi älskar allsvenskan. Hej, den allsvenska premiäromgången dundrar vidare med derbyduellen Djurgården mot AIK. De båda tvillingklubbarna som ju nyligen fyllde 120 år. I den allra första omgången så räknar med att det kommer att bli fartfyllt på Råsunda ikväll. Mellan 28 000 och 30 000 åskådare väntas i Sveriges nationalarena. Den bästa derbypubliksiffran på tre år. Räkna med revanschsuget AIK efter att Djurgården med uddamålsmarginal vunnit båda matcherna förra året. Andreas Alm, ny tränare. De förbrukade ju tre tränare förra året AIK. Nu är det Alm som tar sig an fotbollssveriges kanske tuffaste uppdrag. Carlos Banda var ny i Djurgården förra året. Nu får han ett större ansvar vid sidlinjen. Och som länk ute på planen har han den här säsongen nyutnämnde lagkaptenen Joel Riddes. Ytterback som vänder hem till Djurgården. Och han ut på en Råsunda matta som är sensationellt bra för årstiden. Bra att ni har investerat 2 miljoner kronor så att vi har vettigt underlag. Framåt i Djurgården handlade precis som förra säsongen förmodligen mycket om Kennedy Igbo Ananike som ska göra det. Han gjorde 9 mål förra säsongen trots att han tillförde och tillhörde startelvan bara i hälften av matcherna. Ett liknande målsnitt hade AIKs, och han har klippt sig, sommarsuccé för varv 2010, Mohamed Bangoura, som gjorde 6 mål på 13 allsvenska matcher då. Frågan är, som alla AIK-are ställer sig, hur länge blir Bangoura kvar i AIK? Stor spelaromsättning var det förra säsongen, men den som finns kvar, tryggt kvar, det är veteranbacken Nils-Erik Johansson. Han har ju redan klarat av sitt Europa-äventyr tidigare under 8 år i karriären. Några sista ord ifrån AIKs Nils-Erik Johansson. Nisse, perfekta förutsättningar på nästan en ny innebörd här. Ja, nu kommer jag precis ut. Det här ser fantastiskt bra ut och härligt väder också. Hur har ni pratat i laget nu? Inte speciellt mycket. Det är klart vi har gått igenom vad vi ska göra och vad vi ska akta oss för hos Djurgården. Och det gäller bara att vi fokuserar och tar en sak i taget. Först en bra uppvärmning och sen så kör vi. Var har du adrenalinnivån? Den börjar långsamt stiga nu när man kommer ut här faktiskt. Ja, det är klart att vi har suttit i omklädningsrummet och man vill ut så snabbt det går. Och det är inte ut för tidigt, men nu är det skönt att vara här. Lycka till. Tack så mycket. Nils-Erik Johansson sa det där nere och joggar ut för matchuppladdningen. Och vi tittar till er där nere, för vi är här uppe på vår studioposition. Här högt uppe i hörnet på västra läktaren. Kanal Plus, och bara Kanal Plus med den allsvenska fotbollen. Ni känner ni till, va? Över 200 matcher den här säsongen, allt på Kanal Plus. Vi stärker upp studioexpertisen också. Jens Fjällström, Tony Gustafsson, sen tidigare Pelle Blom. Tjena Pelle. Hej, hej. Och Stuart Baxter. Välkommen i gänget. Nu är expertkvartetten komplett. Tack så mycket. Välkommen till oss. Tack. Du märks att du kom från brittiska öarna, att du pallar och står i kostymen bara. Nej, jag är en samurai. jag tänkte på vilken ände ska vi börja? Du var finsk förbundskapten fram till i höstas. Ja. Tre allsvenska klubbar representerat tidigare i karriären. Vad har du gjort sedan du slutade som förbundskapten? Ja, olika demonstrationer i olika länder och lite tv-grejer. Ja. Och lite föreläsningar och sånt där, så det, jag har hållit mig någorlunda aktiv. Du, det här med, nu när vi har AIK här idag, här ser vi gamla bilder när du var i AIK under den perioden i slutet på 90-talet och början 2000-talet. AIK-kopplingen, det har ju talats om att du hjälper Andreas Alm, du får berätta. Ja, hjälper ju jag förhoppningsvis genom att vara någon slags konsulent för Andreas. Det är absolut ingenting som hotar hans integritet som tränare. Jag är där om han vill prata. Så att jag har inte en titta över axeln-roll. Och om han vill prata med AIK tyckte det var vettigt att göra det lite mer officiellt. Och jag har absolut inget problem med det. Men förhoppningsvis är jag inte mig mindre objektiv ikväll. Nej, för det, då litar vi på det. Pelle, matchen då, derby och premiär. Det var som julafton och nyårsafton på en och samma dag, var det någon
spelare som sa. Vad känner du? Det känns som en perfekt start på det allsvenska året faktiskt, att få det här. Det blir en, liksom en raketstart på en gång med mycket folk på Råsunda och ett riktigt derby. Och med all respekt för alla andra lag och matcher som är i första omgången, så det här är en bra start. Mm. Och ni kan också se den i vår HD-kanal, Kanal Plus Sport HD, precis som många av våra allsvenska matcher. Dessutom är det så att har ni lyckats skaffa 3D och ligger riktigt i framkant, så kan ni alltså se den här matchen dessutom idag i vår kanal, Kanal Plus Extra HD, så kan ni se den här i tredimensionell bild. Häftigt. Det här är den på förhand absolut största matchen för oss i år. Premiär och Djurgården. Det är tydlig start på säsongen. Träffa tränare Alm lite senare. Jonas Dahlqvist strax med det senaste nytt där nerifrån. Lasse och Jens, våra kommentatorer. I vilken ände vill ni börja? Vi vill gärna starta matchen, tror jag. Det är nog alldeles speciellt detta. Stockholms derby, över 30 000 väntas ju till Råsunda idag. Och det finns en del att sikta på. Vi minns alla den 15 september förra året. Det magiska derbyt i Malmö. Malmö FF mot Helsingborg inför utsålda läktare och himladrag. Förra årets derby mellan de här båda lagen innehöll utropstecken för Djurgården. De var nämligen båda. Ja, verkligen. Och Djurgården hittade tydliga linjer i sitt spel under förra säsongen och hade en väldigt stor tro på det de gjorde. Och började på något sätt bygga någonting som ser lite småintressant ut och som man är nyfiken på sin fortsättningen. AIK följer ju fullständigt isär under säsongen, och det handlar ju nu mycket om hur har de hanterat uppbyggnadsperioden, för det är nog ett till stora delar nytt AIK som vi får stifta bekantskap med. 11 grader idag på eftermiddagen, strålande blå himmel. Jonas, du pratar om strålande förutsättningar, så rätt du har. Ja, det är verkligen ingen lögn. Mycket bättre än så här blir det inte i månaden april vad det gäller svensk fotboll. Låt mig ge er lite information vad det gäller startelverna. Ni kommer till dem alldeles strax naturligtvis. Djurgårdens, den är ganska så väntad. I AIK däremot så spelar man inte med nyförvärvet Ibrahim Bangura. Inte heller Robert Åhman Persson eller derbyveteranen Kenny Pavey finns med i startelvan. Så det är ett par överraskande drag där ifrån Andreas Alm. Låt mig också säga att det är så att båda kortsidorna, alltså de respektive klackarna, där finns det metalldetektorer vid insläppet, så det kan komma att dröja lite tid. Jag slänger upp en brassklapp apropå detta, att det kan ta tid att få in folk och att vi därmed kan bli lite sena. Det är bra att vi har koll på det. Tack Jonas. Vi kommer att ge er mycket mer förutsättningar inför kvällens match, laguppställningar och annat om en stund. Men vi vill börja med en tillbakablick, för den allsvenska premiäromgången, den började ju i helgen. Årets första allsvenska mål blev ett mål att minnas. Imad Khalili fick en härlig träff på den här volleyn när han satte 1-0 till IFK Norrköping. Hemmasegern säkrades definitivt när Spettin Hassani slog in 2-0 på straff och Gais-kaptenen Fredrik Lundgren kort därefter fick rött kort. Malmö visade prov på effektivitet och emellanåt ett bländande anfallsspel. Helt i skolboken, sa Erik Hamrén i studion efter att Wilton Figueredo satte 1-0 med vackert förarbete signerat Ricardinho. Annars var det Daniel Larsson som agerade segerorganisatör med sina två mål för kvällen, då MFF vann i bortastället hemma på Swedbank Stadion med 2-4. Det var en väldigt trevlig eftermiddag. Som jag sa tidigare, en fantastisk start på matchen första 2025. Och gå ner oss efter deras mål tyvärr. Och det är något som vi inte har råd med på fasta situationer, framförallt båda målen är där. Så det får vi söda bort. Men annars är det en väldigt bra första match för året. Vilken start de fick, allsvenskans stora debutant för året, Syrianska. Och titta på klockan, 3 minuter var vad Peter IJ behövde för att göra Syrianskas första mål i högsta serien genom tiderna. I andra halvlek kvitterade Jakob Orlov för Gävle och Syrianska fick nöja sig med en poäng hemma på Södertälje fotbollsarena. Och förutom matcherna vi redan visat så noterar vi då att det blev 0-0 i lördags mellan Halmstad och Kalmar, och vicemästarna från i fjol Helsingborg vann med 1-0 borta mot Mjällby igår. Och idag fullbordas alltså premiäromgången. Förutom matcherna på Råsunda spelas ytterligare 2 matcher ikväll. Vi ser dem längst ner. 45 minuter spelas strax. Det är matchen mellan Elfsborg och Häcken där det blev 1-0 för Häcken. René Makondele, Pelle, redan i tredje matchminuten. Ja, ett snyggt volleyskott, och Elfsborg som skulle säkra upp defensiven i år. Mål bakåt direkt. Och sen då Elfsborg i mitten av halvleken. Johan Larsson, 1-1 för hemma laget. Underbar djupledsboll här som skär rätt igenom motståndarna, och ett fint avslut också.
Och så IFK Göteborg mot Örebro, där står det alltjämt 0-0. Och den matchen är ju spännande, Pelle, också, för det är två lag som tippas där uppe. Kanske framförallt Örebro faktiskt. Ja, framförallt Örebro i det här läget. Ja. Och jag tror inte de har allt för lätt mot IFK Göteborg borta heller. Så det är spännande att se om de kan ta med sig ett bra resultat därifrån. Åter till kvällens match här på Råsunda, och vi ska nu träffa en kille som lämnade Djurgården redan som 20-åring, men nu är han tillbaka 10 år senare. Just så, och dessutom som lagkapten Joel Riddes, hur smakar det med ett derby redan i premiären då? Jo, det smakar bra. Det är en fest vi ska ut på där ute, så det ska bli väldigt, väldigt spännande. Hur är känslan inför laget och den klassiska frågan inför den här uppgiften? Jo, den är bra. Vi är tränat på bra nu. Vi är i stort sett skadefria förutom några långtidsskador. Och vi är väldigt spända på det här och se var vi står någonstans. En premiär är alltid en premiär och så vidare. Men med publiken och inramningen, det måste vara speciellt. Ja, jag är det. Det är lite spännare än vanligt. Det känns att det är premiär. Och som sagt, AIK som står på andra sidan. Så allt är dukat till fest. Jag hoppas bara vi vågar och vågar och vågar så kommer vi vinna. Vad får vi se för match? Jag hoppas ju att vi vågar ta kommandot och spela fotboll på riktigt. Sen blir det säkert lite spänt i början och mycket närkamper som det är där. Och det får vi räkna med. Joel Ridde som går in som ny lagkapten. Lite anmärkningsvärt heller att för tredje året i rad så har Djurgården en ny lagkapten. Ja, Sjölund försvann ju och det kanske var med skador och sjukdomar och grejer. Men sen att man plockar bort Padembo Taraj är ju kanske lite överraskande. För han har ju varit en symbol för Djurgården på gott och ont ibland i och med att han gör en del misstag och sådär. Men en skön typ på något sätt. Men Riddes är ju en intelligent kille, en mogen kille och rutinerad, har varit med en hel del. Så att jag tror att han kan vara med och liksom, jag ska säga, bygga ett ungt Djurgården som är där de vill göra. Så någonstans där kan det nog vara bra att ha honom där som en lite lugnare och tryggare person än vad Padembo är. Så att, utan att veta hans riktiga ledaregenskaper, men jag har en känsla att det kan vara bra. Låt oss titta på hur just Djurgården nu matchar sitt lag, Jens och Lasse. Det vi gärna varit med oss från början, så hörde ni Stuart Baxter säga att han var samuraj när han var i Japan. Därför var han inte utan jacka. Vi är det också, men det beror på infravärme. Det är en helt annan historia. Djurgården saknar ju bland annat Johan Oremo. Han är ju korsbandsskadad som ni vet. Och har en startelva som ser ut på följande sätt. Och Carlos Banda, Lennart Wass, ansvariga tränare. I ett derby måste jag få lyfta fram 12 Mattias Jonsson, 37 år gammal. Som har spelat den här typen av matcher så många gånger. Och var eviga gång säger vi hur betydelsefull han är. Notera också 6, Janni Lyski, 28-åring från Mariehamn, som blir mittback i Djurgården idag. En annan profil är en spelare som vill lite Djurgården through and through, om jag säger så. Filip Hellqvist, en spelare som jag tycker förra säsongen personifierade den energi, det energifyllda Djurgården som fanns med den positiva andan som rådde. Löper fantastiskt mycket i djupled och har dessutom utvecklat sitt spel med bollen. Så det här är en spelare som Djurgården kan hoppas mycket på framgent. Och hur tänker de ställa upp taktiskt där? Så här är det anmält. 4-4-2 kan det se ut, men Hellqvist lite bak så blir det 4-2-3-1 nästan av det hela. Intressant att se i djupledsspelet hur man försöker utveckla att även gå med centrala mittfältare och då gå in ytan bakom motståndarnas ytterbackar. Den delen i anfallsspelet vet jag att Djurgården har jobbat med. Djurgården som förra året påbörjade, kan man säga, ett nytt arbete med sitt spel. Alltså att bygga spelet bakifrån, efter backen och få ett rörligt och fint anfallsspel via det här passningsspelet. Och i ett lag då, som i den här matchen idag inför den nya säsongen, så är det två pjäser som jag ser som lite viktigare än de andra. Den ena är Daniel Sjölund som har växt fram och blivit otroligt viktig. Och framförallt i det kreativa spelet att hitta passningarna framåt i djupled och sätta fart på spelet i Djurgården. Jag tycker han har blivit mycket bättre på det de senaste åren. Ibland förr kunna stå runt och bara stå och vänta. Men han har en fin känsla. Den andra som är viktig att plocka fram är den han spelar ihop med Hemmeläinen. Kasper Hemmeläinen som med sina djupledslöpningar är väldigt viktig. Han får river isär motståndarnas försvar lite grann och skapa luckor åt de andra spelarna. Så att de två bör fungera idag för att det ska bli riktigt bra för Djurgården. Och vi kan återkomma till Stuart också om en stund eller de där båda spelarna. Såklart, för han har ju haft dem i finska landslaget. Vi hoppar vidare till motståndarlaget, de som egentligen har hemmaplan här, AIK. Just det är ju Djurgårdens match det här. Djurgården arrangerar och har 75% av anläggningens publikkapacitet. Som sagt, upp mot 30 000 väntas. AIK har anmält ett lag som det spekulerade skulle se ut på det sättet det nu blir anmält. Men det är intressant på ett par sätt. Dels därför att åtta Daniel Tjärnström, lagkaptenen, är centralt
återigen i en startelva. Och han är det i sin match nummer 380 i Allsvenskan. Vilken statistik. Och jämför honom då med högerspringaren på mittfältet, 24, Daniel Gustafsson. Han har aldrig startat en allsvensk match i hela sitt 20-åriga liv. Nu får han den möjligheten och det är i ett derby. Och tillbaka i laget finns en profil, Martin Mutumba, som det saknades under förra säsongen en hel del kreativitet. Det saknades lite självförtroende och utstrålning i AIK. Med Martin Mutumba tillbaka nu så kanske en del av det där kan börja gnistra igen. Jag vet inte hur hans form är, men jag är nyfiken på att bekanta mig med den. Och här är AIKs 4-4-2. 4-4-2 som det är rätt mycket, och Viktor Lundberg och Bangura turas om att vara mötande spelare och spelare som går i djupet, så det tycker jag är rätt fint det samarbetet. I offensiven brukar vi också få se Kärna fylla på med löpningar bakifrån, och jag tror det kommer vara Helge Danielsson som tar det lite grann större balanserande ansvaret. Tack så länge, Lasse och Jens. Den stora skillnaden AIK förra säsongen jämfört med i förfjol, det blev guld, det får man säga var defensiven, eller hur Stuart? De släppte in nästan dubbelt så många mål AIK under fjolårssäsongen jämfört med guldåret. Vad tänker du kring det inför det som väntar här nu, inte bara idag utan framgent? Nej, absolut. De letar tillbaka till en identitet, de letar tillbaka till en täthet, en kompakthet. Och så när vi ser på matchen idag, vi har pratat väldigt mycket om den här central mittfält. Och jag tror att den är väldigt, väldigt viktig för vem som vinner det kriget där centralt. Hur AIK till exempel löser problemet om Hellqvist droppar och gör 3-2. Hur de löser den, att hålla den kompakt och sätta igång sin anfallsspel och djupledslöper i spelvänningar. Det kommer bli väldigt, väldigt viktigt för dem. Dessutom offensiven naturligtvis. AIK måste göra mål, och Mohamed Bangura kom in förra året som en räddande ängel. Och ska allt snacka egentligen vara kring honom även i det här fallet. Så att Bangura i AIK måste fungera. Det är den känslan man har, tycker jag, när man går in till den här matchen. Och det är klart att det är alltid farligt att förlita sig allt för mycket på en spelare. Men han är bra, han har ett stort spel i sig. Rörlig, målfarlig, bollmottagare. Han har det mesta. Och jag tycker inför den här matchen att det är väldigt spännande med duellen. Om vi går över då till Djurgården och med Kennedy Igboananike. Som är, liksom, har också en sån här känsla kring att ska vara den avgörande spelaren. Och kunna göra målen och ligga det framme. Inte lika bred i sitt spel om man säger kunskapsmässigt, men den snabbheten han har, den här kvicket i djupled och kan störa motståndarna, den är viktig för Djurgården. Och för att reda ut begreppen också, det är ju många Bangura i AIK numera. Det är alltså Mohamed Bangura som Pelle pratade om och ingenting annat som det stod där i grafiken. Så är det, eller hur? Det var han. Mohamed, ja. Helt rätt. Vi pratar AIK och vi pratar tränare. 10 tränare under 2000-talet har AIK haft. Nya tränare hela tiden. Då känns det ganska passande en sån här dag att prata med just det, den nya tränaren. 11 stycken på de 10 senaste åren. Och bara sedan hösten 2008 så har 5 olika personer stått som chefstränare i AIK. Det handlar inte direkt om en chans till någon livstidsanställning. Men nya AIK-tränaren Andreas Alm hävdar att han ändå vet vad han har gett sig in på. Jag har ju varit här ganska stor del av 2000-talet. Så sätt är jag ju medveten om det. Vi hade flera tränare under tiden jag spelade här då. Så ja, jag vet ju om det. Så det finns väl något uttryck som heter stormens öga. Där det är väldigt lugnt och så. Jag tror att många gånger när det är rubriker och sånt som är negativa för AIK, så kan det många gånger vara trots allt finnas en god stämning i truppen, om man kan säga så. Så det är inte alltid att vi gungar med rubrikerna, utan det finns när man kommer in här så finns det möjlighet att prestera ändå, även fast det är rubriker. Trots fiaskot med en 11:e plats som regerande mästare i fjol kommer det inte att handla om någon revolution i AIK, utan snarare en evolution av det som har varit. AIK har under 2000-talet byggt väldigt mycket på det Stuart startade i slutet av 1900-talet. Låter det jättelänge sedan, men så var det ju faktiskt. Och de tränare som har varit framgångsrika efter Stuart, Rickard och Micke, har ju också haft en grund som har tagit delar av hans spelstil, och likadant är det med mig. Så där så finns det mycket som påminner.
att inleda en säsong och en hel huvudtränarkarriär med ett Stockholmsderby spetsar naturligtvis till saker och ting på ett sätt som Alm menar enbart är positivt. Bra, en tydlig start på säsongen. Och dessutom ingen sån här när man behöver säga att det är premiär, men det är en match av 30. Så är det inte. Det här är den på förhand absolut största matchen för oss i år. Premiär och Djurgården. Det är en tydlig start på säsongen. Att bara säga att vi ska bygga långsiktigt nu, det vore naivt. Vi behöver vinna matcher. Gärna med start från första omgången. Det är förmodligen bara en tidsfråga innan orden kris och AIK nämns i samma mening igen. Och Andreas Alm får sin första storm att reda ut. Det är nog bara så det är i AIK. Det är den största klubben. Det är den. Och sen när passionen runt AIK berör. Det berör oss själva. Men uppenbarligen så berör det de som inte håller på AIK också. Intressant och trevligt att träffa Andreas Alm. Och om det är någon som kan Andreas bra så är det du, Stuart. Du hade honom som spelare. Vad gör du för bedömning av honom som tränare? Andreas var en väldigt bra proffsig kille som spelare. Och han ger precis samma intryck, tycker jag, som tränare. Han är en riktig AIK-man och en riktig fotbollman. Analytiker och klok i sina uttalanden, som vi hörde. Han nämnde det förflutna. Väldigt snällt att han nämnde mig någonstans där. Men jag hörde ett citat från en väldigt, väldigt berömd argentinsk tränare. Han sa att om man förstår det som har gått på ett riktigt sätt och respekterar den, då har man en nutid och en framtid. Annars har man bara förvirring. Att visa respekt för historien liksom. Och jag tror att förstå dem, att förstå vad som AIK har stått för, att förstå hur de har blivit framgångsrika, att förstå det är en jättebra början. Intressant att följa hur det går för Andreas hela säsongen och förstås i den här matchen. Pelle och Stuart och jag, vi laddade Jonas Dahlqvist, Lasse Granqvist, Jens Fjällström om en stund när det handlar om matchen. Vi ska starta den här premiärmatchen om bara lite stund. Duellen, derbyduellen i premiäromgången. Och så här ser det ut på AIK-läktaren. Djurgården mot AIK. 30 000 åskådare väntas. Bästa derbysiffran publikmässigt på 3 år. Och ni som inte har varit med oss hela vägen sen vi startade klockan 19.30 så kan vi också med stolthet upprepa att Stuart Baxter har kommit in som expert i Kanal Plus-gänget. Det är vi väldigt glada för. Vi är glada för att vi har dig också, Pelle. Vad snällt. Det är sedan några år tillbaka. Stuart, en liten repetition. Vad tänker du inför den här matchen? Vad är det viktigaste för de båda lagen inför kvällen? Vad säger du? Ja, det här är i dubbel bemärkelse en viktig match. Det är premiär och det är derbymatch. Så för mig, man kan inte komma mycket längre. Det laget som behärskar nerverna kan hålla kylan och sen kan spela ut sin gameplan på bästa sätt vid en match. Och så här ser det ut när spelarna är på väg in. Padden Boturej, som alltså var lagkapten förra säsongen, målvakten i Djurgården, ska anföra djurgårdarna där. Numera är det ju Joel Ridde som har tagit över som lagkapten i Djurgården. Här kommer Daniel Kärnström med kaptensbindeln i AIK-laget. Kärnström, en riktig kulturbärare. Nu när de här båda lagen ska göra sitt inträde i Allsvenskan 2011. Det är premiäromgång och det är derby på en och samma gång. Ja, nej, men det är precis som Stuart säger här. Det viktigaste idag är just anspänningsnivån och kunna hålla det i ordning. För det är som sagt, det är premiärnerver och derbynerver i samma. Så det kan bli riktigt daller på vissa spelare. Och AIK har ju ett gäng som inte är riktigt så rutinerade. Får se hur de klarar av att hantera det. Där har vi Riddes som vi har träffat för en stund sedan. Tillbaka efter 10 år utanför Djurgården. Kom ju hit till Djurgårdslaget som tonåring och lämnade som 20-åring. Och nu är han tillbaka 30 år gammal. Joel Riddes, alltså ny lagkapten i Djurgården. Och Jonas Eriksson, välmeriterad, rutinerad domare som ska ta hand om flöjtandet. Och publikatmosfären. Ja, den går inte att klaga på. Det som spelarna är på väg ut till.
Så här är det nu. Atmosfären var på topp, men tyvärr som ni ser, vi ville ligga och njuta utav atmosfären bara och få den här perfekta starten på Stockholms derbyfotbollen 2011. Men istället så eldas det som aldrig förr på AIK-läktaren vad det gäller bengaler. Och det är ju otillåtet. Det finns ingen som helst dispens för de här bengalerna. Och då är reglerna så att om rökutvecklingen blir stark, och det är det minsta man kan säga här, då ska spelarna omedelbart lämna planen. Och det är så tråkigt att när en hel säsong ska starta och alla vet precis vad som gäller, att det ska bli så här. Djurgårdspubliken, ja, där, även där är det igång nu, full rökutveckling med gula utvecklingar utav rök, medan vi har de klassiska bengalfärgerna på AIK-läktaren. Och det är helt klart så att vi kommer få göra en omstart på den här derbymatchen, om det nu blir så att det kan bli spel. Men förhoppningsvis så handlar det bara inom situationstecken att få ordning på just den här röken. Men det har ju varit så den senaste tiden att hängivna supportrar har tapetserat Stockholm med flyers "Reclaim the Derby". Det är meningen att de sjungande eldsjälarna ska ta över och återta ifrån bråkstakarna. Men tyvärr verkar det minst sagt turbulent. Jonas? Ja, jag kan bara meddela då att det som är sagt här nerifrån spelartunneln, domare Jonas Eriksson, man säger ungefär 3 minuter ska man vänta. Och detta beroende på att om det skulle komma pyroteknik från någon utav klackarna utav betydande storlek, och det får man ju verkligen säga att det var, så skulle man återkalla spelarna in här. Det visste alla om innan, det var därför det var ett ganska lugnt och samlat gäng som gick tillbaka in här. Inga större rabalder, utan man visste mer eller mindre att det här skulle hända. Men man vill markera mot användandet av pyroteknik, och det gör man på det här sättet. Så ungefär 3 minuter nu då, tills det händer någonting. Så är det, och vi hoppas att det ska stanna vid detta. Vi ska säga det att det är ju, jag bedömer det som lugnt i övrigt, förutom att det ser ut som det gör här bakom. Ni ser själva, vi är så laddade, vi vill spela fotboll. Ja, nej, men det var ju, alltså, du snackade om sången. Sången fanns ju där. Ja. Men tyvärr så kom det här andra också. Och tyvärr också, så är jag inte direkt överraskad heller, att det skulle kunna komma in de här grejerna. Även om jag har förstått saker rätt, att det har varit extra koll på efter den här typen av eldar, att man inte ska kunna ens kunna få med sig dem in. Men tydligen så hjälper inte det. Det har ju varit ganska kraftfulla manifestationer på sistone, som jag var inne på, att nu ska det bli ordning och reda på derbyfotbollen i Stockholm. Det var ju ganska tufft fjolår med en hel del stök, så började det så här. Lasse och Jens, ska vi höra vad ni säger också från kommentatorspositionen om den här starten på det här derbyt som inte blev så som vi ville? Ganska otäcka bilder när det är räddningstjänstpersonal med mask för ansiktet. Någon mening är det så, hade det varit ett år sedan så hade derbyt startat med den här röken och rökutvecklingen. Det var bengaliska eldar, säkert över 30 stycken, som tändes på den norra sidan från AIK-anhängare. En bengal på Djurgårdssidan, och sen var det rök, ja, inte rökgranater, men någonting som utvecklade väldigt kraftig röd, gul och blå rök från Djurgårdssidan då. Och ni ser bakom oss här att det är inte så lätt ens att se planen faktiskt fullt ut på andra sidan. Men det, hade det varit i fjol, då hade de startat matchen ändå med stor sannolikhet. Men i år vill svensk fotboll, det här är en enig manifestation från fotbollen. Det är inte någon som har suttit bakom ett skrivbord endast och kommit på det, utan svensk fotboll vill ta bort pyrotekniken och de bengaliska eldarna av säkerhetsskäl. Det är därför man gör på det här sättet. Ja, för vår del är det nästan tur att den här dimman får lätta lite grann. För det hade inte varit lätt att se vad som sker på andra sidan. Nej. Luktar rök här verkligen. Kan bara säga här nerifrån sidlinjen att det ser oftast värre ut på tv-bilderna vad det gäller rökutveckling och sådär, att det är värre än vad det faktiskt är på riktigt. Men här nere är det rena Lützendimman. Jag har nog aldrig upplevt att det varit så här mycket rök inne på en arena, trots ett antal Stockholmsderbyn. Så att det kommer nog ta ett tag här, och dessutom så var det så att det var AIK-klacken som skickade iväg de första pyroteknikpjäserna och sen Djurgården, så det kommer från båda håll. Dessutom blåser det ganska så kraftigt inne på arenan, så det bara yr runt här och ligger kvar, så att det kan ta ett tag där.
Tack Jonas för den rapporten. Och det är ju så här också att det är ganska kraftfull visitation utanför arenan. Dock ganska misslyckad visitation som det verkar, med tanke på alla rökpjäser. Och det gör att många har inte ens kommit in på arenan än, utav åskådarna. Så det finns fortfarande folk utanför som ännu inte har kommit in. Och de möjligen skulle kunna tycka att det är lite bra att matchen inte har kommit igång än. Men vi ska säga det också att det är glädjefullt på läktarplats. Det är inget bråk, det är inget bråk här. Så vi tydliggör den delen. Utan det handlar om den här rökutvecklingen som såklart är än så länge alldeles för besvärande för att kunna starta spelet. I väntan på att vi ska få ordning på röken, Pelle, låt oss ta några ord igen då om de här båda lagen inför den här säsongen, då de förmodligen kanske då snart dyker upp där igen för att ta sig in. Vad är dina tankar om Djurgården och AIK? Vi har ju pratat här en bra stund, men det kan vara folk som har kommit till här. Ja, nej, men AIK har ju ett intressant läge i och med att man hade ett väldigt, väldigt tufft fjolår. Och att nu har man samlat sig igen, de klarar sig kvar, det blev inte den här att man trillade ur, och man har fått förnyad kraft, och det är där som i en sån här premiärmatch så får man gå ut och använda den här förnyade kraften i ett Stockholmsderby och kunna få en bra inledning på den här säsongen. Och allt mycket snack från deras sida har ju varit att dåliga år kommer ofta ett bra år efteråt när det har varit nere i krisen. Så att det är väl att leva upp till det. För Djurgården mera känner jag att de håller på att bygga någonting. Det säger de själva och det ser man på planen också. Det är inte perfekt. Det var inte perfekt förra året. Kommer nog inte vara perfekt i år heller. Men det finns en ambition om att bli en spelande klubb. Och med spelande pratar man om alltså att passa spel efter backen. Bra rörelse och ett kreativt, konstruktivt spel. Så Jonas Eriksson, domaren, var ute. Och hans bedömning är att spelarna kan släppas ut på planen igen om bara en liten stund. Jag vet inte om Jonas har mer information där nere. Han såg vår eminente studieman Peter Brokvist som också kom med information kring detta. Och det är så att de kallar ut spelarna när du säger att det ska bli spel alldeles strax här. Så att ge det en och en halv minut så är de på väg ut igen, spelarna. Nu ska det bli fotboll också. Då kan vi börja ladda upp lite ytterligare. Stuart, en sväng till. Du har pratat en del om AIK. Du har ju starka kopplingar till AIK sedan tidigare. Djurgården. Vi pratade om Kasper Hemmelängden och Daniel Sjölund tidigare. Pelle tog upp dem som ett starkt innermittfältspar som du har haft i finska landslaget. Vad känner du kring de här killarna? Ja, Daniel Sjölund. Han hade spelat mycket mer om han hade varit frisk oftare för mig. Kasper gav jag honom sin chans efter en lyckad U21-turnering i Sverige. Så att bägge två rankar jag som bra spelare. Daniel Furlan tycker jag har haft otur att han inte kommit vidare ut i Europaspelet. Med all respekt till allsvenskan på en lite högre nivå. Och du har alltså inne på, Pelle, nu kommer spelarna, att det här är Djurgårdens kanske två toppspelare. Ja, för det spelet de bygger så är det viktigt att de fungerar. Det är helt klart. Då kastar vi oss över till Lasse och Jens för att ta tag i matchkommenterandet, för det är väl det som det ändå ska bli fråga om nu. Så gärna, derbyt är på väg, bara någon minut bort så vitt vi kan bedöma. Vi ska strax få chansen att höra Jens syn på den sportsliga konsekvensen av att dröja en aning så här. Vad händer med nerven och annat? Ja, jag har Carlos Banda med mig här, Djurgårdens tränare. Carlos, förutom då att det är premiär så är det AIK. Vad säger man till spelarna? Nej, de är helt galna nästan där inne. Det är så mycket energi som ska ut här. Det är premiär, det är derby, det är 30 000, det är folkfest. Är det så att du får lugna ner dem? Ja, nästan. Men vi har pratat om det så länge, hur vi ska hantera det mentala spelet här. Och varit tydliga med vad vi ska tänka på, så de är väl förberedda. Vad är det viktigaste ni ska tänka på? Starten första 15. Få grepp på det här och få tryck på AIK och sätta press på dem. Lycka till idag, Carlos. Vi ska även höra efter med, där har vi, Nebojša Novaković, AIKs assisterande. Nesh, vad har ni sagt i omklädningsrummet nu? Ja, det har vi sagt. Vi ska följa vårt matchplan till 100%. Oavsett den så har det tråkigt att starta matchen på det sättet. Men det är viktigt att vi följer vår matchplan. Och vad är er matchplan? Framförallt i början i matchen att vi ska sätta lite högre press på deras backlinje och försöka att vinna bollar lite högre upp och förhoppningsvis få lite lättare målchanserna i början i matchen. Lycka till du också. Tack så mycket. Där har ni förutsättningarna. Nu kör vi match också, då ni hör. Inledningen blir viktig. Så är det Jonas Eriksson från Sigtuna, låter slanten singlas. Oj, Stefan, det var snabbt. Jag tog upp myntet. Inte bara sådana på planen i onödan.
Tjernström vann stansinglingen. Där har ni huvuddomaren Jonas Eriksson alltså. Daniel Wernmark från Knivsta är till vänster. Och Stefan Wittberg Märsta är den andra assisterande domaren. Vad får det Jens för betydelse för de här derbyaktörerna att hålla matchen i stund? Alltså egentligen, ett sånt här avbrott tror jag faktiskt gör att anspänningen går ner lite grann för spelarna. För helt plötsligt har gått ut och väntat att matchen ska dra igång om en minut. Och så sedan så kommer det här avbrottet som gör att det egentligen släpper lite grann av nervositet och egentligen blir lättare att sätta igång, skulle jag vilja säga. Toivio Lyski innerbackar, det är ju två stycken finländare. Det är liksom på mitten, Hämäläinen och Sjölund centralt. Sjölund är ju finlandssvensk. Och framåt alltså Filip Hellqvist som väl nog kommer bli mittfältspelare och Ibo Nananike. Då har vi AIK också. Vi ska ta AIK för de vill börja spela nämligen där bakom. Det är därför jag vill skynda på lite. Där har vi Per Karlsson nummer 3 och Niklas Backman nummer 2 som backar centralt på mitten. Åldermannen Dan Tjernström ska jag säga, Dan Tjernström nummer 8 på högerkanten. 20-årige Gustafsson första matchen från start och Mohamed Bangura på topp för AIK. Då kan vi fara iväg med den första omgången, sista match. För de andra började ju klockan 19 och vi är väl snart 7:50 innan Jonas Eriksson kan låta Kenny Igbonanike och Filip Hellqvist rulla igång detta Stockholmsderby. Det 220:e mötet i alla tävlingar genom tiderna mellan dessa båda tvillingklubbar, AIK och Djurgården, som är hemmalag och också det laget som sparkar av. Inledningen. Hur intensivt blir du, ser de första närkamperna ut? Och hur klarar spelarna av att balansera i inledningen? Lorentzson som är högerback i AIK får inkastet. Jonsson, Mattias Jonsson. Det är Lorentzson. Mohamed Bangura som alltså, Tommy berättar om det i vår studio före match. AIKs nummer 20, Mohamed Bangura, har klippt sig och är helt annorlunda frisyrmässigt mot vad vi kände igen honom från förra säsongen. Så det kan ju vara en aning bekymmersamt när han hade långt hår med flätor. Så han blir nästan svårare att känna igen. Här är Lorentzson igen. Hade Helgi Danielsson utanför sig till höger. Har Sjölund, Djurgårdsspelaren, i ryggen. Bangura utan flätorna. Filip Hellqvist. Kepa Sisek. Lugn inledning, i alla fall den här minuten. Nils-Erik Johansson före Sebastian Rajalaxo. Han hade långt hår han också igång i världen förresten. Hämäläinen med den där skarvningen. Stoppat av AIKs mittback 2, Niklas Backman. Där borta lagkaptenen 17, Joel Riddes för Mattias Jonsson igen. Utan säkert flera kamper mot AIKs Lorentzson. Bollställd för AIK, Mohamed Bangura som kommer mot Lyski. Och det är Bangura fortfarande vid bollen och Lyski läser den där situationen på ett utmärkt sätt. Kunde vara frispark för Sjölund, men Eriksson är vaken och släpper fördel till bollen. Här är en 4-4 situation med Daniel Sjölund som bollinnehavare. Backman kommer hastigt mot bollen. Rajalaxo, ska han gå på ett avslut? Rajalaxo, den där är nära. Riktigt nära för matchens första målchans. Det var en bra AIK-attack på gång, men Lyski gjorde en bra brytning. Och i vändningen så fick Rajalaxo det här läget. Inte så dumt, den här killen har ett bra, en riktigt bra bössa och dessutom en bollbana som ibland, trots att han går på raka vristar, kan få bollen att vika åt höger. En derbyinledning med intensitet. Raja Laxos fjolår var målmässigt ingen vidare, ett enda mål, men vilket mål han gjorde sen. Det var mot Brommapojkarna, Grimsta derby. När han fick på en riktig träff mot slutet av den här matchen. Det hade blivit något liknande om den här gått innanför målramen. Ja, det var en drömträff mot PP. Martin Mutumba kort vid bollen. Tillbaka igen i AIK alltså efter sitt äventyr i Ungern. Där är han igen. Mutumba. Och Kebba Sisse för Viktor Lundberg. Han fick bollen förbi Hämäläinen till slut. Daniel Tjernström tränger sig nästan till fram mot Mutumba. Det var tänkt för Viktor Lundberg. Toivio var det som stod för brytningen. Och så är det Daniel Sjölunds vänsterfot en stund. Ingen dumt spelat alls. Men det var fel håll, felvänd i alla fall för Ibo Ananike till en inledning. Det är Joel Riddes, Mattias Jonsson. Försökte se på lite finlir.
Martin Lorentzon och så Gustafsson då, sin första match från start, 20-åringen som går till höger på AIKs mittfält. 8 matcher har han i Allsvenskan, alla som inhoppar. Från Bangura till just Daniel Gustafsson, den passningen mot Daniel Tjernström. Ett tillslag gällde ett tag där. Mohamed Bangura är stoppad av Lyski igen, det var andra gången på kort tid. Riddes mot Igban Anike, då får AIKs Per Karlsson se målmannen Torino. Bra av Per Karlsson i den typen av situationer att falla av tidigt och få 5 meters marginal på Igban Anike, för det kommer han att behöva. Klokhet kan ersätta bristande snabbhet. I det fallet har Kennedy ett övertag. Okej, på bollen mot Tomba, ingen avblåsning, och Kevin Sisse gick segrande ur närkampen och allt börjar om igen. Hos Torino. Som inledde pickt, Helge Danielsson centralt på AIKs mittfält, från Viktor Lundberg, Danielsson igen och så Martin Lorentzon. Nu ska Mattias Jonsson vara i närheten, och det är han också, första djurgårdare som uppvaktar nu. Torvio får gå in och täcka. Hemmelainen försöker också få undan bollen, blir rörigt i djurgårdsförsvaret en liten stund. Vunnen boll för AIK, Bangura för Martin Mutumba. Hemmelainen med pannan, Tjernström för Mutumba igen på rätt sida. Intensiv inledning av Stockholmsderbyt som ni märker. Ja, ett slarv från Sebastian Rajalaxo som inte ser sig omkring utan tillåter Mohamed Bangura att vinna tillbaka bollen och vidare AIK-press där. Den typ av beslut bör man fatta tidigt och ta bollen ur situationen istället för att låta den bli kvar. Ingen domare av alla i hela Allsvenskan, huvuddomare och assisterande, har varit med så ofta. 314 matcher på den här nivån. Han tas alltid in när det är viktiga matcher, Wittberg, som också har varit på en resa i VM-sammanhang. Och Sydafrika är ju vald i 2010. Ja, oerhört kompetent. Och snabb på myntet var han också. Faktiskt tar den frågan med över en tillfälle man samlar. Då är vi upp för Kevin Sisse. Tjernström går in i den situationen. Per Karlsson var högt upp i luften. Rajalaxo vinner mot Nils-Erik Johansson. Det är inte första gången i den här matchen så här långt. Hemmelainen. Kasper Hemmelainen för Djurgården. Det där är inte dumt. Lorentzon pannar iväg. Tjernström mot Daniel Sjölund. Det kommer fler kamper på den mittfältspositionen. Kan ni vara säkra? Lundberg för Martin Mutumba. Mohamed Bangura med i mitten. Martin Mutumba brukar överstegsfinta. Nu löser han det så här istället. Daniel Gustafsson, så är det Mutumba igen och då kommer han in av side-position. Plottrigt av AIK. Ja, plottrigt av Martin Mutumba. Det finns ett jätteläge att slå ett tidigt inlägg mot Mohamed Bangura som får springa mot öppet mål eller öppet läge. Och det är ett jättesvårt läge för djurgårdsförsvararna. Springandes mot eget mål och försöka göra någonting åt saken. Så Mutumba är duktig på att utmana, men i det fallet var det en felbedömning. Han skulle ha testat att sätta sin lagkamrat här i bild. Bangura. Kul annars för bägge lagen öser på med folk i offensiven. Vi har sett både Helge Danielsson och Kärna fylla på från AIK-mittfältet centralt till planen. Och vi ser Hellqvist och Koppani och Hemmelainen ösa på åt andra hållet. Inte några hängslen och svångrämmar så här långt, utan här öser man på. Lyski som har gjort ett par bra brytningar mot Bangura. Passningsspelet var det sämre precision med. Det här är bra av AIKs Lorentzon. Långa ton. Lyski lyckas med brytningen igen. Fel närkampen på mitten. Spelar vidare, säger domare Eriksson. Här kommer Daniel Gustafsson för AIK. Kommer in i den situationen igen. Hemmelainen vann närkampen. Tappade den igen. Och vart kommer det till slut ta vägen då? Hellqvist är fälld av backman och det är frispark i Djurgården. Nej, Omar Eriksson blåser frispark till AIK. Vet vad, jag tycker faktiskt det är helt rätt. I första läget så drar Hellqvist backman i armarna. Och så sedan den här tacklingen, den är fullt klockren. Men
Så det var absolut inget fel på, men då var det i så fall första läget. Jag undrar om det inte kan vara Wittberg som hjälpte till och vinkade. Jag är ganska säker på att det var så faktiskt, för han ändrade sig där, Jonas Eriksson. Hur som haver, vi spelar vidare. Ingen av spelarna hade någon synpunkt i situationen i alla fall. Bangura med sin fina teknik får en frispark med sig, och så kommer ett avslut efter signal av AIK Gustafsson. Alltså det är ett riktigt bra nummer han gör här alltså. Bollen i luften, en, två touch här, och dessutom göra en riktningsförändring som är 180 grader på de två tillslagen i luften. Det finns teknik och mycket fotboll i den här killen. Kom från Värnamo till AIK förra säsongen 19 samt. Det är över 30 meter till mål igen. Det ska väl en del till för att komma med ett direkt avslut, kan vi tro. Men det verkar som Viktor Lundberg har sats för det i alla fall. Den går till dig tidigare ju, som Tommy berättade från studion också. Lagar till en djur. Rull bakom ryggen på... Just det, till Viktor Lundberg. Mohamed Bangura igen då. Uppvaktas av Kennedy Igbonanike. De två offensivt vassaste i respektive lag. Gustafsson tappade där mot Djurgården, så här är det kontringsmöjlighet för Djurgården. Snygg teknik från Kennedy Igbonanike för att hålla den där bollen i spel. Lyski med en rensning, det var ingen offside. AIKs Nils-Erik Johansson var nedanför, nämligen när Hellqvist får bollen först nu, och då är han av med den. Och AIK kan starta spelet. Intensiv inledning för de här båda lagen av allsvenska spelåret 2011. Ja, och varje spelare som står och tänker lite grann för mycket, tiondelen för mycket, blir av med bollen. Och de här bollvinsterna har så när gett någonting som skulle kunna bli till riktigt bra lägen. Lyski fram för att vinna närkampen på Mohamed Bangura. Helge Danielsson var sen före Jonsson. Vad händer mellan Sjölund och Danielsson då? Han vill ha frispark med sig, Danielsson. Danielsson är på väg in i spelet igen. Titta på den här gräsmattan, mina damer och herrar, som är på Råsunda. Och så minns ni hur eländigt det var förra året. Här har man alltså rullat ut en ny matta den 24 mars inför Sverige-Moldavien. Och den gräsmattan som kom från Holland, där kostade ungefär 2 miljoner kronor inklusive transporten hit då, att få på plats på Råsunda. Men oj vad vi är tacksamma, och oj vad det betyder mycket för fotbollsunderhållning. Ja, det borde tillkomma en plansponsor eller något i den stilen som kunde ge varje allsvensk lag som har naturgräs, och det är ju inte så många nu för tiden, lär jag på att säga, en ny plan inför varje säsong, så skapar man en möjlighet att spela den fotboll man vill. Vi har fått kämpa för att ta sig över nollgrader alltså, överhuvudtaget. Man tänkte på det ska vara allsvenskan. Men med de här förutsättningarna så har vi verkligen längtat med detta. Djurgården med den här fasta situationen, och det är två stycken AIK-are i muren. Och så är det rörelse på många blåränder. Fram mot Torina var närmast Lysk. Lustigt sätt att kasta ut bollen på det sättet. God ambition i varje fall att få den ur händerna så fort som möjligt. Via Danielsson då för AIK. Försök mot Tomba, stoppad av Joel Riddes den här gången. Och då ska högerbacken i AIK, Martin Lorentzson, kasta in kastet. Per Karlsson och Niklas Backman igen. Backarna i AIK. Har ni 3D så får ni ju grässtråna nästan ut genom rutan. Initiativrikt av AIK, Viktor Lundberg var det, så vinner Kasper Hemmelainen den där situationen, men är avblåst. Får en liten handpåläggning uppe på axeln där för att bromsa upp kärna, som gör att Jonas Eriksson, fast det var inte på reprisen lika övertygande som jag tyckte det var från början. Den handen försvann på reprisen. Den nådde aldrig axeln. Nej, vi har haft tuffa närkamper som Jonas Eriksson har släppt igenom. Den här gången blåste han, och det kommer bli en lyftning för AIK från Daniel Gustafsson förbi de tre Djurgården. 20-åringen som gör sin första från start i allsvenskan. Han kan inte skjuta därifrån i alla fall. Jag vet inte om det var det blev eller... Det klassiska mellantinget möjligen. Och Alm får konstatera att den här gången blev det ingenting ut av en fast situation. Pigg inledning för Daniel Gustafsson Anders.
Bergqvist som också går på den där bollen mot Lorentzson, och det är Djurgårdens inkast. Daniel Sjölund, Kennedy Monanike, inte riktigt. Det fattades någon halvmeter och knappt det. Och då kommer en AIK-kontring. Kärnström lätt ryckt i armen och hamnar hos Mohamed Bangura. Det är tre AIK-are med i mitten. Det är fem djurgårdare som försvarar. Och Bangura försöker ju på egen. Aldrig fel att ta eget avslut. Som alternativ hade Kärnström gör en jättelöpning. Och den som öppnar upp det här anfallet. Och i hans kölvatten kommer Viktor Lundberg där bakom och tecknar. Ge mig bollen, ge mig bollen. Jag tycker Bangura har rätt att avsluta den typen av situationer också. Ja, efter Banguras sex allsvenska mål för AIK förra året och betydelse för att AIK klarade sig kvar undan kval också, så är det nog ingen som protesterar mot det, antagligen. Inte AIK-arna i alla fall. Jo, Ridder ser det där. Jonsson och Sjölund för Djurgårdsbord. Så där ser ni Sjölund får sällskap av Bangura långt ner i defensiven. Uppenbart så att Bangura och Viktor Lundberg får turas om och ta ett ansvar och komma ner och förstärka på centralt mittfält. För där har ju AIK bara två stycken i förhållande till Djurgårdens tre. Matchens första hörna. Och den betalas ut efter kvartens spel för Djurgården. Sjölund med den ansatsen. Den snäva. Och så är det kampen på ytan där inne. Lundberg undan. Och så kommer det med Leiden från 2-0 avslut. Och han fick motta in steget av sidevinkat sen på Igonanike. Han fick motta in steget där Kasper Hemmelin för att komma rätt till målen och lyckades. Visst inte om han skulle ta långa eller korta steg. Det blev långa och det brukar vara svårare att få en ren träff. Och vi ser hur bra det är och hur viktigt det är. Backlinjen och försvarslinjen i det läget lyfter upp för att offside och då liksom så snabbt upp från sin stolpe. Det är Florensson försvarar mot Mattias Jonsson för Filip Hellqvist. Daniel Sjölund. Det är ganska bra spelat. Kasper Hemmelinen, men skarvningen lästes av Motumba. Så kommer Viktor Lundberg. Det är Bangura i närheten. Nu kommer han med fart i mitten. Det blir missförstånd mellan Lundberg och Bangura. Det blir en ganska lätt uppgift för Djurgårdens Toivio att bryta det där. Sebastian Rajalaksu. Lorentzson, men mera Djurgården nu. Sjölund, skjut, skriker några. Stuart Baxter, vår expert och person i studion idag med Pelle Blom. Tommy Åström, han sa att han hade haft mycket mer utrymme för Daniel Sjölund om inte skador och sjukdomar ställt till det för Daniels karriär under så lång tid. Finlandssvensk ju från Åland och därmed nyttig för finsk landslagsfotboll. Lite mer lugnt nu och lite mer avvaktande efter en ganska intensiv inledning. Man på Mellis just, Daniel Sjölund. Och så får Motumba bollen, han fått den av Helge Danielsson. Möter Kepa Ceesay. Kärnström brukar inte skjuta. Men Bert ofta Danielsson får spela vidare. Mohamed Bangura och Daniel Gustafsson. Och så är det väldigt plottrigt av AIK under en tidsperiod igen innan Lyski skickar ut. Men leder den där faktiskt. Och Lorentzson tvingas göra inkast mot Ken Wikmananike som kom för. Som helgarderingstackling när man så att säga tar boll, men också försäkrar sig om man skulle missa den att man får spelare. Bollen hamnar på bänkrad högre upp och spelar utanför sidlinjen i alla fall, men inte mer än så. Bollvinst för AIK, Bangura och Motumba var det som samarbetade för det. Viktor Lundberg mot Daniel Gustafsson som kommer i fart. Den motorn kommer ut i målet, hinner han på den där? Vem är först? Det är ju Gustafsson mot Joel Ridder, så är det hans! Men den träffar armen, men det är ingen straffspark. Domaren dömer hörna. Bollen träffar armen på Joel Ridders och domare Jonas Eriksson dömer hörna. Att den träffar armen, det ser både du och jag väldigt tydligt. Men Joel Ridders har inte en aning om vad han lyckas åstadkomma med sin ena arm. Utan det, så
som jag uppfattar det, någonting som flaxar till. Här har vi den här eviga bedömningsnivån just. Okej, vad är avsiktligt och vad är inte avsiktligt? I min värld är det fullständigt oavsiktligt, men jag förstår ju alla som tycker att det ser ut som en hand såklart straff. Adembo Toray tar hand om hörnan från Kärnström som kommer med ytterligare ett inspel. Danielsson och Igbonanik i den där kampen. Lorentzon i sista AIK och träffar Sebastian Rajalaxo, men då är Ivan Torina den väldige i mål. Det är två väldiga målvakter där och rensar om. Intensivt så det förslår åt alla möjliga håll. AIKs hörna kommer i den 19 minuten, vet jag till den statistiken. Alltså, det är ju som den här regeln att det ska vara en naturlig spelrörelse för att det inte ska alltså, om det är onaturligt så, eller, då är det bestraffningsbart. Men när han försöker rensa där Joel Ridder, så blir det en naturlig rörelse med överkroppen. En pendling med överkroppen och armarna så att säga. Och ur det perspektivet så hade det varit ett hårt straff att få en straffspark på sig. Jag tycker det, för det handlar om att han försöker balansera, han försöker hitta balansen och då sträcker man i regel ut armarna och han har ju ingen aning om vad som sker bakom honom. Så jag tycker bedömningen har blivit korrekt. Det som är noterbart är att vi pratar om bollvinster, men det sker massvis med bollförluster. Spelarna byter boll med varandra och det var bland annat det som var upprinnelsen till det som blir den här straffsituationen också. Och jag tycker nu att det finns läge att lugna ner sig lite grann. Vi såg Sjölund lägga iväg en boll i djupled. Man behöver inte ha så bråttom. Båda lagen skulle må bra av att få både 5 och 10 passningar inom laget lite grann. Och nu börjar den här värsta derbyhetsen lägga sig. Det har gått 20 minuter och då brukar det som stilla sig. Så coola ner lite grann grabbar där ute, så tror jag spelet blir bättre. Det är två klubbar som har misslyckade säsonger på ett eller annat sätt, eller mer eller mindre från förra året. Djurgården 10, AIK 11. Förväntningarna var högre. Och de har haft en försäsong på 6 månader. Så de vill gärna trampa igång där och du får chansen. Och när det dessutom går i Tråsunda med över 30 000 på plats, för det är det säkert. Då är det klart att det blir en hel del adrenalin. Motumba och Kepa Sisse, han gillar den överstegsfinten Motumba. Ser du fint, Kepa Sisse vinklar upp kroppen och bara säger välkommen här Motumba. Jag kommer att hinna med dig om du kommer, och hittills har han lyckats med det också. Överstegsfinten stund nu. Matti Motumba som ju med sin tatuering, SM-guld 2 lax 9, blev hela media Sverige, sportmedia Sveriges gunstling i samband med AIKs SM-guld den 1 november 2009. Sen var det ju oerhört trögt och tungt för AIK och för Motumba förra säsongen. Han hamnade ju i ungerska ligan en sväng, bara 3 inhopp på den meritlistan, så det bidrog inte till sedet nämnvärt. Han tillbaka. Rajalaxo för Kepa Sisse, vad kan han göra då? I det där läget, jo, en ny fast situation och hörna alltså Djurgården. Ingen försök. Kasper Heimeläinen var den som i det här läget drällde med bollen. Det ledde till omställningen, den slarviga passningen här. Bollvinst AIK och så sedan raskt i djupet hela vägen ner till situationen där Joel Riddes får bollen på handen, skulle jag vilja kalla det. Den där möjligheten är farlig. Det såg ut som Heimeläinens boll var på väg in i mitten, men riktigt så var det ju inte. Rajalaxo. Bara gulsvart i mitten där, så han får börja om. Här kan man erbjuda lite gärna bredd, erbjuda lite gärna möjlighet att spela och inte bara lyftet in hela. Rajalaxo hoppar ensam i den där duellen. Och Tomba valde att stå kvar. Gustafssons beslut var miss. 4-2 nästan. Men det gick fram. Backman har fått den av Bangura. Niklas Backman är det i den där positionen. Han är inte så van vid det. Hela tiden. Ja, det verkligen. Vi hinner inte prata färdigt om en grej. Nej, för det är 2 andra som fyller på. AIK går ju väldigt tydligt upp högt i press, som man sa att man skulle göra innan matchen. Man är uppe med Motumba högt, med Daniel Gustafsson högt. Så om de vinner bollen, då har de 4 stycken spelare anfallsredo direkt. Aibonanik är före Helge Danielsson och får pröva. Med ett avslut. Han har på rätt sida Aibonanik och Helge Danielsson på fel sida i kampen mellan sjuorna. Torina fäktar lite grann på att eventuellt någon av backarna ska ta beslutet och kliva fram och stöta för att undvika att skottet ska kunna gå. Men jag är beredd att hålla med Lorentzon att han hade en utanför sig som han var tvungen att hålla ögonen på också. Magura och Viktor Lundberg ställer till det för Lyski, men han är säker i
den finländske mittbacken idag. Till den där siffran som plingar ska ni veta att Carl Svensson i Göteborg blev utvisad i början av den andra halvleken. Han hade en intressant spelare också i Allsvenskan 2001. Gjort mängder av mål här på försäsongen. Den här nummer 9-rollen som Kim Olsen hade tidigare. Paulinho en kort stund och Andreas Haddad som målar därifrån. Alltihopa här landar mot Gustafsson för Djurgården. Och Joel Riddes, Mattias Jonsson. Lorentzon möter då Jonsson som är rask när han kliver runt. Närmar sig att komma in i straffområdet och bli hyperfarlig på det sättet istället för en spelvändning. Supertackling Helge Danielsson. Viktor Lundberg kommer då mot Toivio och Lyski. Det hamnar för Mohamed Magbangura. Så det är två AIK-are med in i mitten, men också Kepa Sisse är perfekt placerad i den situationen. Oj vad det händer grejer. Lyski under mynt, han kommer att få en varning. Han är nära att få en varning för han bromsar upp Viktor Lundberg som håller på och löper ifrån honom i den där andra situationen. Snällt av Eriksson att låta honom. Han sa till. Han var framme och viftade med armen och hade tillsägelse, men det upplevde inte. Det är derbynivå på bedömningarna. Brukar ju spelarna uppskatta i normalfallet när de får spela lite extra och ta i lite mer. Men Spolin har AIK, det är i alla fall känslan. Lorentzon. Det är ju så på ett derby att arrangerande klubben har 3 av 4 läktare och Djurgården arrangerar idag och den enda som då tillhör AIK är den norra, vilket ju AIK-supporternas hemvist här på Råsunda. Och den är utsåld några sekunder, den södra är inte riktigt utsåld faktiskt, men det är mer folk än vad jag trodde i någon mening. Långsidorna är fullsatta. Så att över 30 000 vågar jag nästan lova att det är här, och det har vi inte haft hela kalenderåret förra året och inte året dessförinnan heller. Som Tommy sa, det var 3 år sedan. Det är inte så dumt spelat av Hemmelainen för Joel Riddes, den nya kaptenen. Mikko Nanike, han vill ha den där möjligheten i straffområdet. Ganska hårt inspel. Som landade egentligen ingenting. Kennedy Iguana Nike, med Nigerian i passet. Torino, den kroatiska målvakten med utsparken. Iguana Niki mot Per Karlsson. Mattias Jonsson mot Per Karlsson i ytterbacken som alltså är långt ute på sidlinjen, och då fattas det ju folk in i mitten för AIK, men Nils-Erik Johansson var där med långa benet framför Hellqvist och Iguan Nike, och det räddade försvarsspelet för AIK den gången. Sisej, han är jagad, han är en bit för Motumba att komma fram. Den långa bollen är tänkt för Kasper Hemmelainen, och han kommer med fart också mot Niklas Backman, och Raja Laxo är det som fyller på. Här kommer mera Djurgården, Hellqvist och Iguan Nike med sig in i mitten liksom Raja Laxo. Bollen loss för Hellqvist och en hörna för Djurgården. Även om Djurgårdspubliken på kortsidan vill ha ännu mer ute. Per Karlsson, Filip Hellqvist i resonemanget. Absolut ingen straff där, enligt min bedömning. Per Karlsson å andra sidan har inte riktigt en aning om vart bollen är i den situationen, men lyckas häla ut den ändå. Sjölund tar hand om den fasta situationen. Ganska bra hörnare där, kändes det så. Igång direkt med spelet Torino. Det har varit ett par sådana attacker som han har startat tidigt. Kärna på bortre finns. Det är Daniel Kärnström, det är Mohamed Bangura vid bollen. Och när han levererar så är det kort för Helge Danielsson på Motumba. Och Martin Motumba sänder iväg den där! Mullarna! Med Raja Laxo tryck i skottet. Om vi tänker på Djurgårdens målmöjlighet tidigare. Även om kameran rör sig lite grann så ser man också bollen bana som inte är en man kan dra ett rakt streck efter. 28 minuter in i den första halvleken får vi säga välkommen Allsvenskan 2011. Hoppas ni känner vibrationerna från Solna.
också. Återvinner balansen mot Nils-Erik Johansson som försöker täcka ut bollen hela vägen. Vem träffade den där sist? Jo, den träffade AIK-spelaren sist. Johansson, och därför vinner Ajax för kampen om Nyhörna Djurgården. Det är 4-1 i den statistiken. Som ska ta handen utåtskruvat, borde vara svårare för Torinas långa och mäktiga armar som det har varit här ett par gånger att plocka ner den där. Mattias Jonsson som ler sitt skäggigaste leende. Hur ska jag, kan vi fundera på? Raja Laxo. Kasper på tröjan. Hemelein mot Mattias Jonsson. Har han ett drag på den där också? Ska Lyski skjuta? Var träffade den där på Helge Danielsson? Det är inte för hans i alla fall. Man ser hur viktig första touchen är. Mattias Jonssons nedtagning. Om han lyckas vinkla ner den, då har han ett drömskott att lossa. En halvvolley. Sådär lite gott härligt avstånd. Och så första touchen, bröstningen lite grann sned i vinkel och så förlorar man chansen. Skott inget bättre. Lyckas träna bollen i alla fall mot Niklas Backman. Fortsätter ju Igbo Nanike. Och här Mattias Jonsson. Men då kommer ju Motumba farande. Men Jonsson vinner den där duellen ändå och försöker lobba. Dra i första läget, ja. Mattias Jonsson. Det är ett riktigt bra skottläge som man får i första situationen. Men tvekar. Det fanns läge att dra med vänstern egentligen och ta hjälp av den rullande bollen. Nu är det här andra läget. Blir det från stillastående en chip, en lobb mot den stilen. Det hellre sett någon som drar till på ett tillslag. Torina får mindre tid på sig och rätta fötterna. Där är hedersordförande i Europeiska fotbollförbundet UEFA, hedersordförande i Svenska fotbollförbundet och hedersordförande i Allmänna idrottsklubben Lennart Johansson på plats på Råsunda. När kölden lägger sig en aning mer tydligt, vid temperaturen klättrar neråt mot en 5-6 grader, det blåser lite grann också. Men trycket från matchen håller värmen garanterat på plats. Mohamed Bangura håller bollen i spel. Uppfattar av Toivio. Bangura tar sig loss i den där situationen. Och vad kan det bli av detta då? Alldeles för hög boll för Victor Lundberg. Djurgården har klara problem tycker jag i sitt spel. Man klarar inte av att spela den fotboll som man identifierar sig med, det här kortpassningsspelet. Daniel Sjölund skärmas bort på mittfältet. Och Hemmeleinen och Hellqvist lyckas inte med passningsspelet tillräckligt. De får välja mellan två saker enligt mig. Antingen spela över AIKs press, spela längre ett tag, eller börja aktivera kanterna. För AIK så tror jag den här matchbilden är precis där de vill. De spelar pressfotboll. Genom att pressa och få spela ett väldigt aggressivt försvar så vinner man bollen och får ur det sån här lägen att attackera, och då är man blixtsnabba. Det har sprungit mycket i den första halvlek. Danielsson för Victor Lundberg mot Joel Riddes. Timo Tombas mottagning är där med Padembo Torrey-boll. Jag vet inte om det är det han som du nu satt och samtalade om. Sitter och skriver där, Carlos Banda. Michel Friese precis intill sig, där har vi ju Andreas Alm. Och nu Borsa Novakovic. Och så assisterande tränare tillbaka i AIK igen. Och tränar bänken. Där, oj, det var en Kebba Sise mot Martin Motumba. Fört till bollen är dömt. Sise kommer bli varnad om en stund. Men först är det Nils-Erik Johanssons inspel. Förbi Lundberg och förbi Gustafsson också. Vad finns där borta? Ja, Riddes måste ut och markera liksom Mattias Jonsson. Inspel från Gustafsson till hörna för AIK. Och då kommer matchens första varning och delas ut till Kebba Sise för tacklingen mot Martin Motumba. Klockren och bra tackling från Nils-Erik Johansson, följs av ett läge där Motumba tar emot, och såklart vill Kebba Sise i det där tillfället markera att vi kan spela tufft, vi kan spela rejält också. Varningen, helt okej, för Sise var sen in i det. Det var ett bra inlägg från Nils-Erik Johansson, riktigt bra. Eriksson har därmed tagit upp det gula för första gången. Bernmark flyttar på sig, ger klartecken för Kärnström att slå hörna. Och den där hamnar hos Mohamed Bangura!
gång under allsvenskan som han missade av den digniteten. Padembo Torrey klarar sig. Ja, det är ett mycket bra läge. Titta på Mattias Jonsson som offrandes kommer och slänger sig för att blocka ett eventuellt skott mot mål. Touchen var där på Djurgårdsspelare. Jag vet inte om det var Sjölund och hörnan borde ha varit AIKs. Det är det som räddar målet. Annars går nog den där in från Mohamed Bangoura mot Daniel mot Padembo Torrey. Men Sjölunds panna emellan räddar. Det missade domare Eriksson. Nära var det för matchens bästa målchans för AIK. Mohamed Bangoura. ...53% av bollinnehav för Djurgården signalerades det i statistiken. Så länge AIK får de här omställningslägena och bollvinsterna som de får så kan de tillåta Djurgården att ha lite grann mer boll. Det tror inte alls de har någonting emot. Snyggt av Daniel Sjölund, nedtagning på bröstet, men sen är han avklädd bollen. Helge Danielsson nämligen tar tillbaks den. Sjölund in för att vinna närkampen, Djurgården vinner boll. Sjölund igen, nu är det mot Tjärnström. Och hjälp av Kasper Hemmeläinen och Toivio att öppna här för Kevin Ceesay. Matchens enda gula kort på Ceesay. Passningen var ingen vidare. Nils-Erik Johansson läste den. Har Igbo Nanik i ryggen. Martin Mutumba möter återigen Ceesay som tar ut säkerhetsavstånd. Martin Mutumba viker sig innanför Igbo Nanik. Vill ha frispark och får det också för ett första läge efter att ha blivit ryckt i armen. Korrekt. Han var glad att det inte blev. Han slapp ett kort i den situationen. Rycket i armen och lite i nacken. Och nästan så är ryckhållen med flätan där också. Nackhåren. Innan han föll Martin Mutumba för fast situation AIK. Men vi har samma situation igen. Ursäkta att jag tjatar. Bollförlusten och den sker på mittfältet där det är som känsligast. Jag vet att Djurgården har ambition att spela via sitt mittfält. Men ibland borde det inte vara fel att få in bollen bakom AIK. Och om inte annat förlora bollen där och sätta press på dem och göra det jobbigt. AIK myser. Nu närmast med den här fasta situationen. Trots de möjligheterna, inga målmässiga utdelningar. Daniel Gustafsson, det är lite knuffande i muren. Tre djurgårdare mot en AIK-are en stund. När bollen väl landar så hinner AIK-arna dit för att stänga. Riddes och Daniel Sjölund. Fast åt andra hållet, men det vill säga till Riddes. Där passningen går fram. Här kommer med ganska god fart Djurgårds möjlighet. Misslyckad passning tycktes det, men Ingvar Nike fick bollen i alla fall. Höger vänster? Ja, fram från Brian Laxo. Riddes får tillbaka bollen. Joel Riddes. Är det en ny hörna på gång för Djurgården möjligen? Visst är det så. 5-2 i hörnor för Djurgården. AIK matchens bästa målchans, Mohamed Bangoura. Då var det Sjölunds panna som räddade Djurgården från påhälsning i målet. Nu är det Sjölunds vänster som ska ta. Så är det kampen in i mitten då. Torina kvar på linjen den här gången. Mattias Jonsson högst upp. Och insparken till Torina. Motståndet i luftduellen till Mattias Jonsson, nämligen Nils-Erik Johansson. Det var en väldigt kort diskussion, samtal mellan Mattias Jonsson och Djurgårdsledningen. Han har inte en kropp som har vant sig vid att hålla 90 minuter. Och jag tror det så är på försäsongen att han inte heller har tagit kroppen upp till full status. Så det är nog ingen 90 minuters match som gäller för Mattias Jonsson idag. Om det är 45 eller om det är 60 eller 75 återstår och så. Ännu mindre, för det blev en väldigt hastig aktion på Djurgårdsbänken för ett tidigt byte möjligen. Redan i slutet av första möjligen. Christer Ljusar i så fall en tänkbar ersättare. Och väntar oss under slutdelen av den första halvleken. Vi har haft en intensiv derbyinledning på Råsunda. Matchen försenad 10 minuter med anledning av pyroteknik på läktarplats. Han vann den duellen mot Mattias Jonsson som tycks ha ont. Det är vår iakttagelse när Filip Hellqvist får bollen mot Daniel Tjärnström. Jonsson är inget bra alternativ för Hellqvist som får fortsätta den här ensamma kampen mot flera AIK-are. Det som sades här nerifrån sidlinjen från Mattias Jonsson gjorde att Christer Josef genast sprang upp och började värma. Så det kan mycket väl vara att det är en skada som tvingar Djurgården till ett byte.
Den rösten till Jonas Dahlqvist, vi känner igen den. Och han finns precis intill de båda bänkarna där nere och kunde ge oss den informationen. Tack Jonas. Mutumba kom förbi Filip Hellqvist och så har han ytterligare djurgården runt sig. Hellqvist lägger sig rakt över Mohamed Magura, förlåt, jag sa Mutumba. Det var Mohamed Magura och ingen annan såklart. Och det blåst frispark för honom. Det var en liten kärvänlig tramp från en djurgårdare där. Just när det är Magura, AIKs kanske duktigaste spelare, så passar man nog på när det finns tillfälle. Mattias Jonsson är nu uppflyttad upp på topp och så sedan har Filip Hellqvist klivit ner på Mattias Jonssons position och upp på topp, så gör skadan så att säga minst skada i Djurgården. Offside är vinkat i situationen som ändå inte blev någonting för AIK. Det var offside på Viktor Lundberg och som ni ser är det just Christer Josef som kom till Djurgården från Brommapojkarna för några år sedan som förbereder sig för att komma in i derbyt precis i de avslutande minuterna av den första halvleken. Och det är klart, eftersom det är så lite kvar av första hälften av matchen så förstår vi att det är rot på Mattias Jonsson eftersom han beordrar fram det här bytet redan nu. Kunde vi vänta några minuter om det inte varit fullt sammanhanget. Toivio Sjölund. Lundberg fullföljer mot Padembo Touré. Ibland är han ju inte säkerheten själv på något sätt. Och Djurgården fortsätter vara rätt hårt ansatt av AIK. Kärnström kommer in och vinner den där duellen mot Kevva Ceesay. Helgi Danielsson och Kärnström. AIK får vinna boll högt upp. Men där är det tänkt för Mohamed Bangura. En tidsfråga innan Djurgården straffas av sitt stundtals, kan vi kalla det, naiva uppbyggnadsspel. Och då är det ingen bra om det är naivt, hur? Men när det blir att spelarna, som i det här fallet när Kevva Ceesay, inte ens vänder sig om för att se är det frilejd, utan tar emot det goda ro i egen backlinje mer eller mindre och förlorar boll, då är det nej. 41 minuten, Mattias Jonsson lämnar derbyt. Det 104 allsvenska mötet mellan klubbarna och ersätts alltså utav Christer Josef. Vi påverkas såklart också av inramningen. En premiär och närmare, eller över 30 000 åskådare. Intensiteten i matchen också givetvis. Men målchanserna, det har lugnat ner sig ens i matchen senaste kvarten ungefär. De riktigt heta målchanserna kommer ner till ungefär en per lag ungefär. Mm. Hellqvist utmanar Nils-Erik Johansson. Kärnström ska ha frispark med sig. Med ett slutresultat och Sixten Boström får inleda allsvenskan med en mycket viktig karaktärsseger i Göteborg på Gamla Ullevi mot IFK som får ett tungt poängtapp, det första som sker den här säsongen. Här har vi en guldkandidat i ÖSK. Mycket intressant. Byggt vidare och byggt vidare. Och nu så att man verkligen kan var med och tävla på allvar och jag tror de vet om det själva. Christer Josef med Djurgårdsögon i bra läge. En annan guldkandidat med ett sent segermål som det tycks. Viktor Lundberg. Fel håll för Lundberg. Jagad av Christer Josef igen och Sebastian Rajalaxo. Han har räddat ut den där situationen. Ingen vidare bollmottagning av Nils-Erik Johansson. Kampen mellan honom och Filip Hellqvist går vidare och så vill han ha frispark. Hellqvist. Men det får han inte. Jo, han får det till slut. Wittbergs flagga kom sent. Och Filip Hellqvist belönades med frisparken som är snabbt slagen mot Hamelainen från Kevva Ceesay. Men det bryter Backman. Nils-Erik Johansson, en ny kamp mot Filip Hellqvist. AIK boll. Tuffa, härliga, men allt som oftast också väldigt rena dueller. Här drar man lite grann. Titt som tätt. Nils-Erik Johansson mer. Mot Hellqvist som sa, vad händer? Och då fick han frisparken. Wittberg var tvungen att tänka en sväng till. Vem var det som egentligen tog bollen där i situationen? Jag tror han pekade först, visa fördel. Ja. Men grejen var ju den att det var Nisse som tog den. Ivan Torina för AIK. Avslutande två minuterna av den första halvleken. Jag undrar om vi har någonting nästa. Myski. Christer Josef går in för att hålla bollen i spel mest.
tillsammans med Ajax och vunnen boll för AIK och Martin Lorentzon. Ger oss sin syn på den här matchen. Höjdpunkten av målen från övriga arenor idag. Göteborgs förlust mot Örebro och Elfsborgs vinst över Häcken. Och dessutom ska vi träffa Djurgårdens trollgubbe Kennedy Igbonaniki på topp i ett reportage på oss. Här är Martin Mutumba för att ge AIK någonting mot slutet av de första 45. Kepa Sisa emot honom tillsammans med tre andra djurgårdare. Mohamed Bangura vänder bort från Sjölund. Fin individuell prestation från Bangura som följer med och vrider med bollen i vändningen. Det var första andekvaret. Som sagt var till AIKs fördel. Pressfotboll har det handlat om och de har lyckats väldigt, väldigt väl. Hade vi tittat över vart bolltappen sker och vart AIK gör sina bollvinster så har de varit betydligt fler än Djurgårdens och dessutom i gynnsamma läget runt mittfältet. Djurgården har försökt att spela den fotboll de vill spela men inte klarat av det. Sen har AIK det bättre laget. Vi har en stopptidsminut att gå på i den här halvleken. Den spelar vi på nu. Helge Danielsson för AIK. Sisa Jordan. Kärnström sätter upp för Martin Mutumba. Så kommer in Erik Johansson för Mutumba i straffområdet då. Mot Ceesay som ju har ett gult kort. Men då kom Hellqvist och hjälpte till också. Jag kan ta sån här liten detalj som jag tycker egentligen är det som kanske skiljer lagen åt. Så tycker jag att AIK har varit lite gärna snabbare i sina tankar. Lite gärna snabbare i sina beslut i förhållande till Djurgården. Djurgården har trott att det finns mer plats, mer tid än vad det har funnits. Det här är ett Stockholmsderby och då är det knappt om tid. I 45 minuter. Mållöst i derbyt. Tack så länge. Lasse Granqvist och Jens Fjällström. Ja, vi hade ju en handsituation men vi kan, när vi kommer in här nu i studion tillsammans, Stuart och Pell också kika på det. Vi kan börja med det mest omdiskuterade, nämligen är det straff eller inte? Vi har pratat om det här mycket inför säsongen, vad är det som gäller? Domaren har gjort det tydligt, det är avsikten som räknas. Om man skyddar sig med handen eller avsikten står på bollen med handen så är det straff. I det här fallet så gick det till på det här sättet, Pelle. Ja, jag bedömer det som att han inte har en aning om var han har bollen i det där läget när han vrider runt kroppen. Och det innebär att det inte finns någon medveten tanke och då ska det inte vara någon straff heller. Mm. Joel Riddes alltså som fick bollen på handen där. Och nu Jonas. Med Djurgårdens Daniel Sjölund. Daniel, hur vill du karaktärisera den här första avleken? Ja, riktigt jävla skitdålig om man ska vara helt ärlig. Vi spelar fegt. Ingen som vågar ta in den. AIK är bättre för att de vågar mer än oss. Ni har ganska så många bolltapp på mittfältet. Vad beror det på? Ja, vi är mycket alibi. Mycket folk som inte vill ha den egentligen utan lägger över ansvar på andra. Och det är tråkigt. Jag såg fram emot att komma hit och lira idag men just nu känns det riktigt jävla tråkigt faktiskt. Vad beror det på? Ja, jag vet inte om det är för att vi skiter ner oss eller om det är för att vi är för dåliga helt enkelt. Men, jag vet inte. Vet du om du räddade eventuellt ett baklängesmål? Visste du om det? Ja, det är väl det enda positiva. Slapp på hörna också. Okej, Daniel Sjölund klart missnöjd efter den första halvleken. Det var ord och inga visare där. Nej, och en som känner den här killen riktigt bra, det är ju Stuart Baxter. Efter åren som finsk förbundskapten. Så du vet att det är en tävlingsmänniska vi har att göra med där nere. Oj, vad besviken han var. Väldigt besviken var han. Och det är underbart han lärde sig att säga det precis som det är. Nej, det är en riktig tävlingsmänniska och inte bara en han har vinnarhuvud och inte bara en tjuvhuvud. Så att han kommer att gå in och säga precis vad han tycker men han blir färdig att gå när visslan går i andra halvlek. Mm.
Om en stund ska ni få analysera en hel del hur det här har sett ut när vi också ska visa bilderna från övriga matcher. Det var dramatik på övriga två allsvenska håll den här kvällen. För mig 100%, jag kommer att ta det. Så du kommer att tro att jag är bakom det. Men jag kommer att ta den från det. Och sen är Edman en fel träff. Edman Icke, Kennedy. Välkomna tillbaka till Råsunda där vi har ett häftigt derbymöte i den första omgången mellan AIK och Djurgården. Det är Djurgården som formellt sätter hemmaplan och det står 0-0. Första halvlek där vi hörde från Djurgårdshåll. Ja, vi har Stuart Baxter och Pelle Blom här om ni undrar om ni inte varit med hela kvällen. Vi hade en första halvlek, Pelle, där det var väldigt stor irritation från Daniel Sjölund vi hörde alldeles nyss vad det gäller Djurgårdens spel. Vad säger du? Ja, jag förstår det för att de har åkt på enormt många kontringar. Och i grunden handlar det om det jag pratade innan matchen, alltså att Djurgården vill bygga ett spel bakifrån med kreativt spel och efter backen. Och när det inte fungerar, då kan det uppstå det här problemet som de gör. När de blir väldigt statiska och gör samma sak. Jag har några bilder som vi kan kolla på direkt. Nummer ett av de här bilderna är det positiva. Det här är ganska tidigt i matchen, då det inte det här riktigt har uppstått ordentligt. Och här kan man då se att lugnt och metodiskt, så här tror jag Djurgården vill att det ska se ut när de håller på i sin uppspelansfall. Det ser lite långsamt ut. Det kommer en press, AIK går fram, de spelar sig ur den på ett kallt sätt. Filip Hellqvist drar i djupled, man kommer en längre boll och så vinner man bollen i en offensiv position och så kan man starta anfallet därifrån. Men ju längre matchen går, desto mer så blir det misstag och AIK läser det här och är väldigt duktiga. I det här fallet så vinner Djurgården bollen ganska bra i det här läget. Sjölund, lugnt och stilla, vill starta om det här anfallet och så kommer den här, kolla den passen, pang, rätt in i gapet på AIK som kan ställa om. I ett annat läge, AIK ligger upp och pressar lite grann. Djurgården vill rulla bollen, vill sätta igång spelet på egen planhalva. En slapp pass ifrån Lyski, nummer två. Och det var säkert nummer tre och nummer fyra också i den här första halvleken ifrån det hållet. Rätt in på AIK-orna och sen så är det problem för Djurgården. Det blev mer och mer ju mer vi såg. Jag vet inte, vad säger du om de här? Nej, jag tror du har helt rätt. Man kan förutsäga att i premiären och i derbyn, det blir nerva. Och med ett lag som vill spela sig ut, det finns en risk att om man pressar dem att man kan få lite utdelning. Och det som var intressant att säga, första 15 minuter AIK var jätteaggressiv i sin press. Det vill säga de vill provocera fram. Det är ett typ av spelvändning. Provocera fram en spelvändning. Vi ser Djurgården här. Djurgården hade med den typ av, ja, vi ligger rätt och direkt, som Pelle säger, direkt before bollen, han sticker iväg. Titta, handen upp, jo, det var så vi har sagt. Men AIK, de jobbade mer för att provocera fram. Så de vinner bollen här. En man in, två man in. Och vi går iväg. Vi kan inte gå direkt in bakom. Så de tänker som så, vi går in nästa. Samma sak här, de har tappat bollen. Djurgården försöker spela sig ut. En aggressiv press. De går tillsammans. De tvingar Djurgården tillbaka. Försöker vinna bollen. Vi kan inte vinna bollen. Men vi plockar upp den. Så det har varit de två typer av övergångar vi har fått nu. Vi har fått se. Vi har fått se Djurgården när de har ligget rätt i positionerna och vinner och går snabbt. Och AIK som har jobbat hårt i den sista tredjedelen pressa och vinner den direkt. Eller plocka upp den dålig boll som kom in i mittfältet med en aggressiv press. Vi har också sett en som vi inte har riktigt haft. Det har blivit en mer klassisk counterattack. När man vinner bollen strax utanför straffområdet. Och bägge lag har gått iväg snabbt. Tänk framåt, löp framåt, spela bollen framåt om man kan. Så det har varit väldigt mycket en match av spelvändningar. Och det är väldigt intressant att se. Tack för en bra översiktsbild av den första halvleken, Stuart och Pelle. Vi ska nu kika på de övriga två matcher som har spelats ikväll. De är slut nämligen. Och då börjar vi i Göteborg mot Örebro. Kalle Svensson, två gula kort, blir utvisad. Kanske var det bidragen till att Örebro till slut vinner den här matchen. Andreas Haddad gör 1-0-målet för Örebro som blir matchens enda. Ingen överraskning. Han har öst in mål på försäsongen. Han har varit väldigt, väldigt duktig i ÖSK. Så att är det någon som skulle sätta den så var det han. Örebro vinner alltså. Nyförvärvet Haddad, matchvinnare. Det här är Elfsborg mot Häcken och vi är inne i den tredje matchminuten när René Makondele, nyförvärv förra säsongen i Häcken, ger bortalaget ledningen 1-0. Sen hoppar vi till mitten av den första halvleken.
Johan Larsson förbi Kristoffer Kjellqvist som gör 1-1 målet på det här sättet. Magnus Haglund kan jubla. Och sen i slutet, Stuart, 2-1. Lasse Nilsson ny förvärv. Jag måste säga två väldigt imponerande mål. Även René Macandelas mål är bra, men Elfsborg två väldigt bra fotbollsmål. En instick där som är väldigt en bra nummer och sen en bra skruvad inlägg och attackerar bollen i straffområdet. Imponerande. Och vi upprepar, 93:e minuten kom alltså det målet för Elfsborg. Snacka om viktigt för topptippade, som vanligt topptippade Elfsborg. Okej, varje måndag kväll så har vi en rejäl studiosändning här i samband med allsvenska matcher. Vi startar nu en reportageserie som vi kallar Specialister. Vi plockar ut en spelare som är specialiserad på något inom detta lir. Och idag är turen kommen till snabbhet. Jag tycker om fotboll mycket i mitt liv. Alltså, när jag var liten alltså, jag kollade på fotboll alltid, hela tiden. Nu också, jag kollar på fotboll hela tiden. Alltså, fotboll är mitt liv. Alla tycker att jag är snabb och sen alla pratar att jag är jättesnabb. Men för mig, jag tycker att jag är okej, det är natur. Alltså. Jag lär inte mig själv. Alltså. Jag trodde när jag var liten jag försökte springa med lilla kompisar. 8-10 år. Och sen på skolan också, vi provar hela tiden. Vi tavlar med varandra. Så jag gillar inte om man går framför mig. Alltså jag måste första hela tiden. Så jag hatar att komma sista. Man måste ge 100% på springen. Alltså, jag ger inte upp till domare avslutar matchen. Alltså, man måste fortsätta springa, det är fotbollen. Om det finns långa bollar, alltså, om det är framför mig. När jag ser den bollen, alltså, för mig 100% jag kommer ta den. Så du kommer tro att jag är bakom det. Men jag kommer ta den från det. Och sen är Edmanden felträff. Ivanike, Kennedy. Får den där möjligheten. Edman bjuder på den i 42 minuten. Oj! Först jag tänker att han kommer att sparka mig. Kanske frispark eller straff eller någonting. Alltså, men andra tänker att jag måste vinna den bollen, den mittboll. Därför att de spelar till mig. Jag vill inte lära dem till bollen, alltså jag måste gå dit. Om jag är framför honom, om han sparkar mig, det kommer att bli frispark. Så därför, om de spelar bollen, jag måste försöka springa. Bonanique på språng, nu mot Daniel Andersson. Det är ett långt mål, att det kommer, men det är Kennedy Bonanique istället! Nio mål förra säsongen i Djurgården, Igbo Ananike då, som hans första säsong i klubben. Och ja, snabbheten, det var en skön inställning där, att de kommer tro att jag är bakom, men jag är alltid framför den. vad säger du om honom? Ska vi börja med hur du satt ut här idag från Igbo Ananike? Jag har inte fått riktigt de lägena som vi har sett på de här bilderna när han är mål ordentligt. Bollen har inte riktigt kommit fram på samma sätt, så jag tycker inte han fått utnyttja den snabbheten riktigt på det sättet, även om det har varit par lägen som i det här fallet då, men ändå totalt sett inte kanske riktigt den matchen han vill ha. Men det vi skulle vilja säga med snabbhet och för han, det är ofta man ser spelare som är snabba men som inte har så mycket mer, och då är inte snabbheten alltid så mycket värd, för att visst, de springer ifrån motståndare men de missar mål varenda gång. Men det jag tycker är lite intressant att se på de här bilderna vi får se med Igbo Ananike i det här fallet är att han drar ifrån motståndarna, han har bra första touch, han hamnar i bra lägen och avsluten är kalla. Han lägger dem bredvid målvakten, han chippar lite grann och har fina avslut, och den kombinationen kan leda väldigt långt. Det räcker inte bara att vara en sprinter, det tycker jag är synd som gillar friidrott. Men så är det med det. Detta om snabbhet och Kennedy Igbo Ananike. Om en liten stund startar vi den andra halvleken. Det är mållöst efter den första här på Råsen.
Den allsvenska fotbollspremiären går vidare. Det har inte varit så mycket från Djurgårdshåll. Där är Sebastian Rajalaxo. Vi ska alldeles strax starta den andra halvleken. Det är mållöst. Jonas. Jag har Carlos Banda med mig här, Djurgårdens tränare. Ni hörde förut hur irriterad Daniel Sjölund var efter den första halvleken. Var ni så missnöjda som Daniel var? Ja, vi kan mycket bättre och det är en hel del bolltapp, onödiga bolltapp som AIK får en hel del bra omställningar på. Jag tycker vi har bra grepp på det organiserade spelet, utan det är de här, minimera de här onödiga bolltappen och det som skapar irritation. Men nu har vi pratat er om det och ska göra det mycket bättre. Är det lite överambition? Nej, vi kan mycket bättre. Så är det bara. Vi är mycket bättre än vad vi visar första halvleken. Lycka till i den andra, Carlos Banda. Så långt och kör vi den andra halvleken. Byte i AIK ska vi säga också. In med Kenny Pavey. Mer information kommer nu. Där är han, Kenny Pavey. Engelsmannen och Daniel Gustafsson är den. Det vill säga, jag tänkte säga ynglingen, det kanske är fel. Och mot honom är 20 år gammal i alla fall. Ut i paus alltså, Pavey in i den 46:e minuten och då har lagen gjort varsitt byte. Mattias Jonsson i Djurgården bröt ju den första halvleken slutskede, skadad. Och han ersattes då av Christer Josef. 4 mål från Pavey förra året, samtliga på straffsparkar förresten. Det är heart and soul över honom, om man säger så. Nu dröjer andra halvleken en aning. Ni ser att domare Jonas Eriksson står med bollen i famnen. Det kan vara så att det beror på att det brinner en bengalisk eld på den norra sektionen. Det är 2 bengaler som tänds nu. Då ska man ju vara njugga med att starta spelet. Dessutom så är det poliser som ni ser i det sydöstra hörnet. Djurgårdsklacken finns till höger bild om den där. Och det var nog en del AIK-supportrar som hade förvirrat sig in på fel sektion. Och det kräver att polisen lugnar ner känslorna där nere. Där är bengalerna. Ja, Banda, Carlos Banda har helt rätt tycker jag i sin bedömning att första halvlek kan de göra mycket, mycket bättre. För en halvlek till av den som var i första, då vinner AIK den här matchen. Så mycket chanser har de på gång, och om de bara får det på sista passet in och värderingen, beslutet, kvaliteten, så kommer det att ramla in ett AIK-mål. Jag kan tänka mig att AIK kan orka gå på med motsvarande press 10 minuter, en kvart eller sådär. Sen kommer den här matchbilden att kunna öppna upp sig. Och om Djurgården då klarar av att få igång sitt spel, då tror jag helt plötsligt att det kan skälpa över till deras fördel just nu. Andreas Alm och hans lag i förra position. Alm, knappast åt det du sa i och för sig. Kör väldigt bra. Rullar laguppställningarna igen. Det är alltså inte polisen där i hörnet bakom spelarna som gör att matchen dröjer, utan det är de här bengaliska eldarna. 2 stycken på den norra sektionen som nu har slocknat. Och då är det tillåtet att starta spel igen. Svensk fotbolls nya förhållningssätt när det gäller pyroteknik på arenorna. Då kliver vi iväg med den andra halvleken i Stockholms derbyt som öppnar allsvenska spelåret 2011 för dessa båda så kallade tvillingklubbar. Victor Lundberg får bollen precis förbi Joel Ryde, så det här är Kenny Pavies första boll innehav i halvleken på matchen. Bangura är avvinkat trots allt. Det känns som man sitter så här, sneglar lite grann hur mycket rök är det? Det känns... De här bengalerna och färgpatronerna som smäller av. Det känns lite grann också som att det är några som jävlas lite grann med systemet och tycker det är rätt kul. Vi tycker det är kul att vi får se allsvensk fotboll och landa den första omgången härifrån den här. Lundberg mot Lysky och Sjölund. Då kom Josef in och vann boll i Djurgården. Hemmelein, men den där med Lysky var inget bra. Och då får Toivio, mycket finns där. Gå in och stänga. Rajalaxo, som inte är finländare förresten, utan svensk i passet. Tikkuna Nike håller bollen i spel. Det var skickligt mot Niklas Mattman här i Sjölund. Med höger inte så vanligt. Hemmelainen mot Tikkuna Nike. Och då är Martin Lorentzon där. Får problem sen när Christer Josef sätter till i närspelet mot Niklas Mattman. Men AIK får i alla fall undan bollen från farten. Toivio. Joel Riddes. Hemmelainen omedelbart ner. Spännande att se om du får rätt i din profetia över hur Djurgården ska ändra i sitt spel för att bättre komma till tals med AIK i den andra halvleken. Jo,
Josef gör det där riktigt bra när han går förbi Martin Mutumba. Daniel Tjernström emot sin nästa sekvens. Kebba Sisi kommer farande, men Christer Josef sköter det där på egen hand. Inspelet mot Igbona Nike. Torino har ju inga som helst problem sen Per Karlsson nickade bollen hem för. Ja, det såg faktiskt ut som Per Karlsson nickade hem den i en hög och fin båge. Fint spelat av Kenny Pavey för Viktor Lundberg, som vinner ett inkast för sitt jordsvall. Sprider sig ett intensivt hoppande bland Djurgårdspubliken från den södra sidan, hela kortsidan där djurgårdarna finns, upp mot långsidan, den östra, där Djurgårdspubliken hoppar upp och ner. Det är inte för att hålla värmen, utan det är ett sätt att hylla klubben. Det minns det från hockeyslutspelet också i Kanal Plus, när en utsåld Globen hoppade och studsade. AIK får fram första hörnan i den andra halvleken. Det var 5-2 i den statistiken till Djurgården i den första. Nu hoppas de möjligtvis mer än hoppar, Djurgårdssupportrarna har lugnat sig. Lite onödig hörna där, lite bristande kommunikation mellan Kebba Sisay och Pademo Toray, som hade en utgångsposition långt in i målet och därför inte hann ut och plocka en boll som skulle mycket väl kunna varit hans, och därmed undvikit att ge bort en hörna. Kenny Pavey, första hörnan i den andra halvleken. Pademo Toray. Ja, det reparerar han ju snyggt där om inte annat. Ett maffigt utkast också som går mot Kennedy. Igbona Nike, och det orsakade mycket stress i AIK-försvaret det där. Och Lorentzon valde att sända bort bollen från akutområden. Djurgårdens första anfallsförsök i den andra halvleken. Kebba Sisay. Igbona Nike upp i närkampen mot Per Karlsson, som var högre och bättre tajmad i den duellen och pannade undan. Och Pavey skickar undan. Känns bakom oss fick vi en titta där, förbundskapten Erik Hamrén och Kjell Jonevret. Hamrén som ju var gäst i fotbollssöndag igår. Boring gick den engelsman bakom oss och sa här under den första halvleken. Och han var ledsen att det var 45 minuter kvar. Jag vet inte vilken liga han trodde att han tittade på i någon mening. Men vi höll inte riktigt med honom än. Det var intensivt i den första halvleken bitvis. Överförfriskad bör tilläggas. Rajalax är stoppad. Herr Karlsson är ännu ett lyckat ingripande av AIKs mittback. Riddes och Rajalax i samarbete. Helgi Danielsson in i den här kampen. Och Christer Josef får ett inkast. Riddes sätter pannan till och måste eventuellt plåstras om här. Akis Josef signalerade för det i alla fall, men det har inte spruckit så vitt vi kan se på Riddes. Och då spelas också bollen för en Djurgårdshörna, ser det med. Någon form av smäll fick han Riddes i alla fall, det ser vi tydligt. Vi tittar på den här situationen. Ja, det är bollen då. I plytet! På Rajalax, så ja. Jaha. Det var fel. Han slår hörnan där också, Sebastian Rajalax, och Torino undan, men inte bättre än att AIK får rädda på mållinjen. Och det kommer mera när Rajalax skickar in bollen centralt, och så sänds bollen då undan utav ett pressat AIK-försvar. Martin Lorentzon är det som agerar räddande spelare på mållinjen sen Ivan Torino blivit överspelare. Bra chans, mycket bra chans för ledning i derbyt för Djurgården. Kraftigt stigande. Kebba Sisay för hemmalaget. Kasper Hemmeläinen och Sisay som tvingas gå åt fel håll med den där bollen. Jona Toivio. Och Janni Lyski. Det är ett långt alternativ från Lyski. Rajalaxo. Alltså knäade
hade ju väckt den där bollen en stund. Där kan vi se skillnaden på anfallsalternativ. Om man testar det där längre lite grann och förlorar bollen, så behöver man åtminstone inte bjuda motståndaren på en kontring. Och att ibland ha den variationen i sitt tänk skadar inte. Erik Johansson i ryggen och han är ivrig där, Johansson, och vinner också ett inkast för sitt AIK mot Kristi Josef. Oj vad vi intensivt försöker läsa vad vi hade skrivit, Andreas, men vi såg det inte. Som vinner tillbaks bollen för AIK i samarbete med Martin Mutumba, som tar sig förbi Kevin Ceesay, kommer hem i lägen för att försöka få tag på Mutumba. Helgi Danielsson fick två mål i hela sin allsvenska karriär. Defensiva, mycket höga kvalitet. Jag har för mig att något av de här målen han har gjort har varit en sån här riktig praktpärla. Här har vi ju vikten av att ha en andra våg som placerar sig på ett klokt sätt. I det här fallet Hemmelainen som rättat sig själv vid sida och nås av den där boxen och sånär kan få in den här bollen i AIK-mål. Oerhört viktigt. Man behöver inte alltid vinna duellerna, man kan vinna andra duellen istället. Den där bollen landar snart. Nu är det warning i spelet, hörni. Räddad av Joel Riddes för Christer Josef. Karlsson med en manöver som inte var klockig för en gångs skull. Sen är det en frispark på gång, men förde till bollen för Djurgården istället. Sjölund för Rajalaxo. Han kan få läget med höger med Sebastian Rajalaxo. Det ligger ju Torino redan där. Och på det jämna underlaget så drar bollen i den ska. Den ändrar inte riktning och Torino får det. Offside-vinkat på matchen mot Torino. Bra gjort av Rajalaxo, vända om och vrida och skjuta, men inte minst också löpet som kommer utifrån kanten som gör att det finns ett ännu bättre läge, om inte annat än försvarare in i Erik Johansson som inte kan komma fram och blocka det skottet på samma sätt. Sjölund, och den där kommer Hellqvist farande på. Sen backman Per Karlsson i närduellen, tappat den mot Kenny Golanike. Hellqvist var ju inte 100% rätt placerad den gången. Tuff närspel från Niklas Backman på Kendi Ikonanike. Det fick passera, sen fick Kärnström se en tryckare i mitten. Det var nog mot Kasper Hemmelainen, det spelet går vidare. Mutumba. Viktor Lundberg. Kenny Päivi, Lyski undan. Det är 30 000 här, så det är rätt många av dem som sjunger, kan vi intyga. Sicket drag här är Lorentzson. Det där är ganska bra spelat för Kenny Päivi. Mycket bra till och med. Och det kommer Kasper Hemmelainen fram just framför pannan på Lyski och skickar undan för Nyhörn AIK. Sena tifo som förgyller från den södra sidan. Men dit att AIK anfaller förresten. Och den här möjligheten kommer för Viktor Lundberg. Och det är en offside-vinkat på Helgi Danielsson, tror jag. En
eller någon annan i AIK, men Wittberg har i alla fall signalerat och Djurgården vinner en frispark. Målin Sisa som kanske får den där, eller någon, ja, det är Josef som får den upp på armen också, som någon AIK tecknar för. Det är svårt att säga att den är avsiktlig täckning med armen faktiskt. Verkligen. Alltså hockeyn har ju, där har ni offside-situationen. Hockeyn har ju sin... hockeyn har ju sin sparkregel som är jätteknepig och alltid föremål för diskussion. Och fotbollen har sin halsregel. Ja. Så de två stora idrotterna har varsin regel som är jättesvår att begripa sig på i ett konsekvensperspektiv. Sjölund mot Ibo Nanika kommer Per Karlsson. Här ser man hans snabbhet. Ge honom 5, 10, 15 meter helst att springa på. Han har tagit tre på sin motståndare i det där fallet, Per Karlsson, som inte han startar i tid för att ge sig marginal nog att hinna med. Just nu är underhållningen på läktarplats och trycket på Råsunda väsentligt bättre och starkare än spelkvaliteten. Men det är ju oerhört ovisst att se vart det här är på väg. Här kommer Rajalaksa med fart innanför Ibo Nanike. Per Karlsson räddade undan bollen första gången. Ibo Nanike kommer med nya utmaningar. Och Karlsson med hjälp av faktiskt hörflaggan för Rajalaksa. Djurgården med ännu mer. Joel Riddes, det är tre blåränder i straffområdet. Riddes. Ja, där måste fler spelare visa sig för spel. Går inte att få igång ett passningsspel om det är en åt gången som gör sig spelbara. Det står med inspelet. Lorentzson, Ingo Nanike. En från varje lag där ett tag alltså. Ceesay och den där. Den orkar nog över skyddsnätet. Jag hamnar uppe på läktarplats. Den här lagen har inte spelat ett mållöst derby sedan 90-talet. 1999 nämligen. Under 2000-talet, jag måste bara få berätta det, jag vet att ni blir uttråkade av statistik, men under 2000-talet, 18 allsvenska derby mellan AIK och Djurgården. 6 Djurgårdssegrar, 6 AIK-segrar och därför 6 år. Tvillingklubbarna gillar att sprida resultaten mellan sig. Det stora möten när de drabbar samman så också den här kvällen. Christer Josef, Sjölund, Djurgården känns lite bättre nu, lite mer organiserat i sitt anfallsspel. De får mera chanser, närmare AIK straffområde möjligen. Nils-Erik Johansson tar undan bollen den här gången framför Filip Hellqvist. De har haft många kamper de två i matchen och fler kommer. Bra. Försök i alla fall att kasta hem. Nu är vi bara närma oss de här 60 minuterna. Då är regeln... Verkligen? Ja, då är regeln matchbilden. Där är egentligen lagen glider isär lite grann. Man blir inte lika koncentrationsmässigt och konditionsmässigt tajta i sitt försvarsspel, utan ytorna börjar helt plötsligt finnas och det gynnar i regel det mer spelande laget. Jag skulle faktiskt vilja kalla i det fallet Djurgården lite mer spelande. Jonas Eriksson har stoppat spelet och det beror på att det har tänts en bengalisk eld på den norra sektionen. Det är AIK-läktaren. Och då ska inte spelet starta. I ett första skede att domaren håller spelet. I ett andra skede ska han springa ut till fjärdedomaren. I ett tredje skede kallar sig lagkaptenerna. I ett fjärde skede kallar samtliga spelare till mittcirkeln. Och i nästa skede bryter matchen. Det är klara besked, vill jag med. Ja, så är det sagt i alla fall. Nu brann bengalen dess bättre ut så vi slapp vänta så länge. Svensk fotboll har en samling mot pyroteknik på arenan. Alltså det är skälet till att Eriksson gör så. Så han gör bara det som svensk fotboll bestämt att han ska göra. Danielsson för Martin Mutumba. Utanför honom Nils-Erik Johansson, Filip Hellqvist emot. Den där passningen behöver Nils-Erik Johansson ha en snabbhet som Nicky och något ytterligare för att hinna. Inspirerande och se de bilderna med inramningen härifrån. Mittfältskampen landar i frispark för Daniel Kärnström den här gången.
ett häftigt Djurgårdsinitiativ med flaggparad alla tifo under inledningskvarten av den här andra halvleken. Nu sänkte de flaggorna under en stund. Väl läst och bra brutet av Filip Hellqvist. Djurgården vinner bollen. Ut här någonstans. Svårt att avgöra matchbilden just nu. Det är jämnt. Eller utjämnat. Jo, man hade lite på gång kändes det som i inledningskvarten. Ja, just där mellan 10 och 15 minuter här i den andra halvleken. Och nu är det utjämnat igen. Tillslag av Torina för inkast i år. Varje sån där liten känsla kan ju bli till en trend. Och en trend där ett lag börjar känna sig starkare tenderar till att bli ytterligare starkare, och ett lag som börjar känna sig svagare i matchen blir ytterligare svagare. Så det skapar en verklighet till slut. Precis, gör det. Ett byte på varje sida har det varit. Ett i slutet på första halvlek för Djurgården när Josef ersatte Mattias Jonsson, och ett i paus när Gustafsson i AIK ersattes av Kenny Payne. Davidsson hade upp den där bollen i luften en aning. Det ökade Djurgårdschanserna att få tag på det. Det är offside vinkat, men följt i bollen för Djurgården, så det är bara att spela vidare. Bra gjort av Jonas Eriksson och låta spelet gå. Josef, hem med Leina. Där längs gräset för Igor Nanik i AIK-spelvändning. Victor Lundberg inte rört bollen många gånger i den andra halvleken. Här är Mohamed Bangura. Två djurgårdare emot sig som blir tre. Djurgårds knä gör att AIK ändå får loss bollen. Martin Mutumba. Ett jättebra skottläge som Mutumba får där. Helt plötsligt en lucka mellan två Djurgårdsbackar, men inget skott in. Här är Mohamed Bangura på väg mot padden mot Torrey, som kommer ut exakt när han ska framför sina hoppande djurgårdare på södra. Och limmar bollen. Läckert försökt att ta ner den där. Hade kanske funnits en möjlighet att böja sig ner lite grann för att sätta iväg en nick också. Bröstmottaget lite för långt. Nej du, det blev inte över 30 000. Josef. Får han en hörna med sig i den här situationen möjligen. Lorentzson tar undan. Nu går den igen då. Igonanik är på gång. För Ivan Torino. Ja, 28 931 personer. Det är 14:e gången på 2000-talet som vi har över 25 000 åskådare på ett derby i Stockholm. Men det blev inte det 9:e derbyt över 30. Det var nära. Den här rensningen från AIK-försvaret hamnar hos Sebastian Rajalaxo. Försöker göra det snyggt och skruvar där i bortre förbi Ivan Torino, men han får göra nya försök med det. Det är två väldiga målvakter. Torina och Padembo Torrey går ju på 2 meter, båda herrarna. Nu ska vi hålla spelet en aning. Ni ser där i övre delen av bilden. Vid Padembo Torreys mål att det var en fyrverkeripjäs som kastades in från Djurgårdssidan, och då hålls spelet i väntan på att det blir slocknat. Eller att det blir en slocknad pjäs som därmed är släckt. Inspark Ivan Torino. Som tar över inkastet. Lorentzson har lugnat ner spelet i AIK-försvaret från Kärnström och Lundberg för Martin Mutumba, men Kebasi säger före i den närkanten. AIK-boll.
Bangor. Och vi avvaktar. Lundberg försöker med pannans hjälp. Och det var i och för sig möjligtvis lite fint sådär. Snickerimässigt, men det var ju plottrigt. Så det förslår. Långt inkas kanske att vänta från den här killen. Det är i alla fall han som får ta hela vägen ut för att kasta för AIK. Och så blir det rörigt. Och Mohamed Bangoras avslut landar i Djurgårds inspark. Halvvägs in i den andra halvleken är vi mitt härskap i en kvartsmatch från slutet i Stockholmsderbyt som öppnar allsvenska spelåret för tvillingklubbarna Djurgården och AIK. Vi är lika på noll så här långt. Och en matchbild som för tillfället känns som att den inte riktigt får någon ro. Det vill inte sätta sig. Vi har två stycken avbrott på grund av ja, just det, bengaler, och här kommer väl snart det tredje, vilket gör att matchen får liksom inte sätta sig och spelet får inte fortgå och pågå. Mohamed Bangura petar loss mot Tomba som vänder loss mot Kasper Hemmeläinen. Det här är en löpduell som ser Joel Riddes för Djurgården och Mohamed Bangura för AIK in spark för Djurgården. Det man kan konstatera från AIK-perspektiv sen är att Djurgården ger inte bort lika mycket bollar på mittplan, och helt plötsligt så blir AIKs attacker färre och inte lika vassa som tidigare. Det är mycket tydligt. För första halvlek innehöll mängder av sådana exempel, och det pekade du på tidigt, Jens, och det pratade vi om i vår studio hos Stuart och Pelle också, och Carlos Banda, Djurgårdstränaren, var inne på det när andra halvlek skulle starta. Och det har Djurgården släckt ner nu, så boll frikostet är ju bort, bollar är borta. Den där kommer Torino ut på, men Per Karlsson kände att han ville ta undan den ändå, och Djurgården kan då fortsätta pressa en aning. Sjölund vill ha frispark och får det också när han får en AIK-spelare i ryggen. Det var Viktor Lundberg. Jag är beredd att hålla med om att Lundberg tar en rejäl sats in i den där och vet att Sjölund finns där, men vet inte så värst mycket om vart just bollen befinner sig. Djurgården förberedde ett byte där, ja. Pervo stod det på tröjan. Djurgård är förnamnet. Ja, AIK frispark ut ner i eget försvarsområde. Motumba tyckte att han fick en tydlig omild behandling av Sjölund. Han fick frispark också, men inget annat. Rejäl stämpling. Deras samtal fortsätter en god stund efter att situationen har landat i frispark för AIK och Torino. Där är Perovo, finländaren. Hur mycket finns det i Djurgården? Det var ju redan i fjol. Det var sin andra säsong. Många, det kan vara nytta av att ha en säsong i benen, om jag säger så. Perovo kommer från Helsingforsområdet och Esbo. Lundberg mot Daniel Sjölund. Sisse skickar undan för Igbonanike. Tre AIK är emellan, och Lorentzson känner nog att han har snabb Igbonanike emot sig. Vad gör han då? Erik Johansson fick tillbaka av Martin Motumba. Hårt och tufft uppvaktad av Filip Hellqvist. Lirkar loss bollen. Löser de bra längs kanten AIK. Lundberg mot Tomba, Daniel Kärnström. Ska det skiftas kanten möjligen till Kenny Pavey. Då ska han möta Joel Ridders. Mottagningen är duglig och skicklig. Ademo Torrey får backa in i den där situationen för att se till att få hand om bollen mot Nils-Erik Johansson. De fastnar i varann en stund, tror jag. Och Viktor Lundberg var där inblandad i den situationen också. AIK ska parallellt också göra ett byte. Och det är den andra Bangor, om jag ska säga så, som ska komma in i spelet. Ibrahim Tete Bangor. De är inte släkt, men de är jättegoda kompisar. De är från Sierra Leone, båda Bangor. Här är AIK. Och vad är Josef? Vi kliva loss, men Lorentzons tackling kommer exakt i ett ögonblick för att vinna bollen för AIK. Helge Danielsson. Titta vad tidigt han vänder upp blicken där, och därmed kan spela igång spelet snabbare. Klar kvalitet. Ja, någonting som har varit en bristvara idag.
förberedelsen på vad ska jag göra när jag får bollen. Inte bara först ta hand om bollen och sedan fundera på det. Nu ska vi signalera byterna. Stefan Johannesson får en tavla som inte funkar och han slänger en blick ut på planen och hoppas att Djurgården vet vem de ska ta ut. Per och Vår ska in, Johannessons tavla funkar inte. Vi tror att det är Filip Hellqvist som ska lämna. Johannessons tavla nummer två kommer här. Han måste programmera den först också. Det gäller att ha nerven under kontrollen. Det dömde ju allsvensk fotboll igår. Stefan Johannesson, det svarar Hellqvist. Som har löpt kopiösa mängder i den här matchen för att nu i 73 minuten lämna över för Per och Vår. Under tiden har AIK låtit Martin Mutumba lämnat spelplanen och ersätts då också i 73 minuten av Ibrahim Tete Bangura. Kan man då se vad de här bytena kan innebära. Per och Vår känner vi igen i Djurgården sedan i fjol. Bangura ny i AIK för den här säsongen. Alltså inte Broker med Mohamed Bangura. De är mer kända av de två då här på deras. Men ändå är de mycket goda kompisar på tennis. Numren till varandra också, 19 är Tete, som alltså kallas Bangura, och 20 är Mohamed, som startade i matchen. Där är Kendi i Gunanike från Raja Lax och kommer Kasper Hemmelin i matslutet. Jag kan konstatera att Tete Bangura kamperar ihop med Mohamed uppe på topp och så sedan har Viktor Lundberg gått ut som vänster yttermittfältare. 100% träffsäkerhet i det här referatet när AIK-anfallet kommer och vi säger Bangura. Det heter Bo. Det här är den sista. Och Silfin kommer. Fak i AIK-anfallet. Men ingen signal till Viktor Lundbergs fördel. Erik Johansson och Daniel Tjernström har samarbetat. Lundberg hamnar illa till och Djurgården kan vända spelet. Här då möjligen. Jag tänkte för Raja Laxe som får tvärstanna för att få tag på den här bollen. Det krävs mycket teknik också. Han lyckas till sist gå ner den för Hemmelainen mot Helgi Danielsson. Kebba Sise. Tjernström. Den passningen var ingen vidare. Toivo uppe det mycket enkelt att hamna. Han behövde inte anstränga sig utan fick bollen rakt på sig. Josef, tänk för Hemmelein. Det var ingen vidare passning det heller. Och nu är passningsprecisionen hos de båda lagens aktörer på en ganska låg nivå. Den går fram i alla fall. Det är lagt som Kenny Davy. Precis mitt emellan de två djurgårdarna. Per och Bo. Nikonanike. Vunnen för Kasper Hemmeleinen, Kendi Gunanike, han vänder sig om med tre AIK så faller han i en situation med Niklas Backman. Men Jonas Eriksson nekar en frispark. Det var precis vid straffområdeskanten där. Mm. Hade mycket väl kunnat vara i någonting. Perovo fick boll av Toivio. Två stycken gulsvarta som vi ser emot. Han söker en hörna. Får nöja sig med flaggan för inkast. Det var Perovo. Sissel. Djurgården som attackerar samlat AIK-försvar. Raja Laxe för Josef som försöker sig på ett mycket svårt nummer. Det hade blivit vackert. Det var konstnärligt rätt okej i och för sig det här också. Men ofarligt. Mm, Backman har inte riktigt koll på den här situationen. Och här mer eller mindre ramlar över Igbonanike. Och det är inte avsikten som menas i de situationerna utan vad själva utfallet blir. Och konsekvensen är alltså att det mycket väl kunde ha varit och borde nog ha varit frispark i Djurgården. Initiativ i matchen just nu för Djurgården. Ja, mycket boll på AIK planhalva. Kenny Pejvi får den där. Det är offside med flera meter på AIK-spelarna. Båda två faktiskt. Om vi skulle få se den där situationen i en gång till. Och så skulle vi se vad som hade blivit effekten av om Kenny Pejvi hade släppt den där bollen på första tillslaget. Här. Då hade det inte varit offside. Håller han den ytterligare ett tillslag eller två så hinner Bangura-gänget löpa offside.
tidigt beslut där, så är det där ett friläge från 20 meter och ett givet mål. 2-0. Bangura-gänget. Det är de två på topp till. Här kommer Ibrahim med bollen. Båda har orangea skor förresten. Ibrahim Bangura. Och så sätter han upp för Kenny Pavey. Och där är Mohamed Bangura med. Och här kommer Daniel Tjernström. Och där är Mohamed Bangura. Det är rörigt där inne en rätt lång stund innan bollen kommer undan för Djurgården. En kontring möjligtvis. Kasper Hemmelainen, Kenny Bonaniki. Men det var många AIK runt honom. Han får hjälp av Ferro. Där kommer Rajalak som en himla fart om det blir en kross. Men det var väldigt vanhöll bollen länge då, Perovo. Bonaniki mot Nils-Erik Johansson. Helge Danielsson in också med den tacklingen. Och det blir frispark för Kenny Bonaniki. I de situationerna. Just det, i läget innan Nils-Erik drar honom i armen. Det var inte mot Helge Danielsson, utan förseelsen har så att säga redan varit. Just det. Jag tror när Djurgården analyserar den här matchen så kommer man upptäcka att man vänder spel på tok för lite. Alltså tar från kant till kant och framförallt från sin högerkant över till vänster. Det har funnits ytor i massor där. Men det är som att man inte riktigt tror att man kommer att klara av att slå krossen och därför inte våga göra det. Lite grann så där kan man väl säga, ja, en premiär, ja, första matchen för säsongen. Men slå det åt sidan och testa ändå. Man vill när man går av planen känna att man har gett ett försök. Inte safeat, det gillar man inte. Christer Josef med den fasta situationen. Hur långt går den där då? Det är ju 28 000 åskådare på den här matchen idag. Och det är 10 000 fler än Djurgårdens hemmamatch förra året. Då var det 18 000 på AIK-matchen när AIK var hemma, då var det 21. Det finns ju i grunden en ovilja från Djurgårdssupportrarna att åka till Solna. Det har ju skanderats i decennier Solna-tattare. Varpå Solna AIK brukar svara ner i tunnelbanan av Djurgården. Det är också ett sätt att ha supportersnack. Men hit vill inte Djurgården vara. Solna betongen i Råsunda är inget positivt för Djurgårdssupportrarna. Därför brukar det alltid vara lägre siffror med Djurgården som hemmalag. Men det har ändrats under 2000-talet och framförallt dess första hälft. Och nu är det på väg tillbaka igen då med en klar förbättring. Vi ligger alltså närmare 29 000 åskådare på den här matchen. Vilket är ett stort plus i kanten för Stockholms fotboll. De här klubbarna har ju en ständigt pågående kamp mellan sig om att vara bäst i stan. Och ytterst sensationellt har ju hockeyfacitet landat till AIKs fördel. Så kanske Djurgårdssupportrarna vill ha lite extra vrål på gång här. Här kommer nämligen Christer Josef mot Per Karlsson. Den där bollen går ju förbi. Per Karlsson men inte tog in. Ja, han gör det han kan göra, Josef, i det läget. Men här måste Bonaniki löpa allt han kan in mot första ytan. Inte halvjogga, halvgå i den här situationen. För det är bara det att vänta. Josef har en vänsterfot som sin specialitet. Ska han använda högen i det läget så kommer det mest troligt på första ytan. Och forward ett in där. Viktor Lundberg distanserad av Josef som kommer farande. Han tar sig förbi Nils-Erik Johansson också. Det här kan bli någonting för Djurgården. Men då kommer Backman farande och blir fälld av Christer Josef. Och det är frispark AIK. Försvarande laget får den. Jo, trots att Josef hade en annan uppfattning så är det låst. Det har ju sprungits en hel del i den här matchen från flera aktörer. Så någonstans känns det ganska naturligt att tro att när det är 10 kvar så börjar det bli ganska flåsigt. Och då är det ju så härligt om man har lite kräm kvar i benen. Och man känner att jag har ett övertag på min kille, min motståndare. Och våga använda det, våga testa ut honom. Vem av dessa har extra kräm i benen när vi kliver in i de avslutande 10 derbyminuterna? Pyrotekniska stopp här i den andra halvleken, så vi har lite tid att lägga till med anledning av det. Och ett par byten också. Inga skador däremot. Frispark blåst till Djurgårdens fördel. Tjernström avblåst. Och Kasper Hemmelainen får hand om frispark. Lämnar ansvaret till Perro. Sig. Lyski blir jagad av Mohamed Bangura. Offside kom han ifrån där, Mohamed Bangura, och det är fördel till situationen. Bra igen Jonas Eriksson, och Djurgården får spela vidare. Kebba Sisse, Perra bor ute till höger, men det här gör han alldeles på egen hand. Kebba Sisse! Och där får han se upp Torina, ja. Han lurig studs på den där bollen nämligen. Och han fick anstränga sig ordentligt. Så alltså, skopan, Torinas, var så
svajande mjuk så att han nästan höll på att ta med sig bollen in i mål också. Det kändes så. Jag skulle ge Andreas Alm, Nebo och AIK en eloge för sättet de har tagit hand om Daniel Sjölund i den här matchen. För Daniel Sjölund är för mig navet i Djurgårdens passningsspel. Han är den som går mycket bollar via honom. Då kommer det sett över tid och blir riktigt bra också. Han har haft väldigt lite plats och väldigt lite tid med bollen idag. Och det tror jag är någonting som man har pratat om i AIK-led inför och verkligen lyckats. Och därmed neutraliserat Djurgården en hel del i deras offensiva spel. Men har två inhoppare i Djurgården. Båda lagen har varsitt byte kvar förresten. Sjölund, här är han inte neutraliserad. Och här har han läget. Men Torina stod ju rätt placerad för det. Lorentzon. Och han har kräm i buggarna. Ibrahim Bangura. En märklig passning. Raja Laxo. Kasper Hemmelainen. Så försöker Djurgården där borta istället. Här är Kebasisi. Det är lugnt och sansat av Djurgården. Kristi Josef står och viftar ivrigt utanför bilden. Han är långt ute till vänster, men Djurgården anfaller ju på andra sidan. Backman kom sent in i duellen, men vann ändå mot Ingo Nanike. Kärnström. Tuff lyftning där känns det som. Lorentzon förbi. Christer Josef i alla fall och Lysk in för att vinna framför Ibrahim Bangura. Då vinner Djurgården boll längs vänstersidan. För Christer Josef att lämna inkastet till Joel Rides. Det ser som det strämsgodset i Norge för Rides. Här kommer Josef och han korriderar nästan med Raja Laxo. De kommer inte överens om vem som ska ta den. Det blir Raja Laxo. Sebastian Raja Laxo, kommer han iväg med höger där. Istället Perrovo i bortre delen av straffområdet kommer Viktor Lundberg tillskyndande för AIK. Och det behövde Solnalaget för att hålla undan den gången. Men Lundberg är nog rätt så trött nu. Det tyder i alla fall det misslyckade ingripandet. Det känns på något sätt som att skulle det komma ett mål i den här matchen så är det som ett förlängningsmål på övertid. Det blir ingen mer sen. Svårt att skapa några heta målchanser nämligen. Smart försvarsspel från Toivios sida som söker upp kropp på Bangura i den där situationen och så drar lite grann med armen innan man är framme vid bollen, så är det Toivio som är före. Ja, lite rörigt där nere hos Padembo Torrey. Men Mohamed Bangura har inte samma flyt i offensiv straffområde i den här matchen som han hade bitvis under den förra AIK-hösten. Oj, vad tokigt nickat det verkade vara från Ridders, men det löste sig när Kasper Hemmelainen fick kontroll över bollen mot Päivi. Men det bryter Helgi Danielsson, men då är det misslyckat ingripande. Från Bangura. Mohamed Bangura den gången. Frispark för Djurgården, Sjölund mot Kärnström, AIK. Snabbt taget. Här kan det bli någonting möjligt. Christer Josef öppnar spel. Men oj, vad snabbt måste vara Perro för att hinna den där. Mot Nils-Erik Johansson. Och då är det frispark för AIK. Det är ju hemmapremiär det här för Djurgården. Den riktiga premiären, om jag så ska säga, för Djurgården sker den 15 april. Fredag den 15 april mot Malmö FF på stadion. Då är Djurgården i sin egen borg. För den riktiga hemmapremiären dessemellan. Eller innan dess så kommer en bortamatch också mot Kalmar FF. AIK får sin hemmapremiär. Det är bortamatch där för AIK som förbereder ytterligare ett byte där. Nästa gång det är allsvensk fotboll för AIK är hemmapremiären på söndag här på Råsunda mot Mjällby. Då kan det säkert komma över 20 000 åskådare igen. 29 nästan i den här matchen när Raja Laxo sätter upp för Djurgården.
frispark för Ingunanike. Emelainen via Sisei ut för Perovo. Rättvänd, det dör ju en stund innan när första AIK kommer. Då får han hjälp också Perovo av Sisei. Den där kan gå mot Kristi Josef. Vem träffade den där senast då? Jo, det är dömt inspark för AIK. Där har ni dem, hoppande Djurgårdssupportrarna. Nu försöker de få södra sektionen på Råsunda ge sig av. Ner mot Solna centrum ungefär, passerar den nya tvärbanan som byggs upp mot den nya nationalarenan som ligger 1,2 kilometer från Råsunda. Det är inte så mycket kvar i den här betongen som har stått som idrottsplatsen 1910, som Råsunda stadion sedan 1937. Det är bara ungefär ett år kvar innan vi stänger Råsunda stadion för svensk fotboll och flyttar till nationalarenan som ligger i gamla skrottippen. Vindfil med oljor och skit. Sen tid tillbaka. Nu har Mohamed Bangura spelat färdigt och AIK släpper istället in Admir Katovic. Ingen utdelning alltså för Bangura idag. 0-0 är det ju. På de sista minuterna så är det Katovic som ska försöka istället. Han är fostrad i Vasalund på andra sidan Solnavägen här. Frösundaleden. Elfte matchen i allsvensk dress för AIK. Han var med i Superettan och gjorde ett mål när han var mycket ung. 89 minut. Från den här fasta situationen så kan Djurgården ganska enkelt hålla undan. Det tyckte som Raja Laxo puttade undan bollen lite med vänster tåspets innan han skickade undan, men det var inte så. Det var en ren rensning. För rensning var precis vad det var. Där är Katovic. Helge Danielsson vill ha bollen. Lorentzson kastar. Det är mot Päivi. Ska vi ansatt av Ibrahim Bangura. Och då ska Päivi kasta. Det fanns Katovic som kort alternativ. Två bollar på banan. 90:e minuten på Råsunda. Katovic. Nyligen inkommer ju. Djurgårdskontring möjligen i Bonanike, men då Helge Danielsson först. Han fick sen smäll uppenbarligen i situationen och blir liggande. Han har ont, Helge Danielsson i AIK. Aj. Han segar sig upp efter en stund i alla fall. AIK har bytt färdigt. Djurgården har ett byte kvar om de vill. Strax får vi besked om vad de här pyrotekniska stoppen i matchen kommer ge för tilläggstid. Mycket bra. Ibrahim Bangura inte offside, men Pademo Torrey är mycket tajmad i situationen. Jag tycker om den typen av instick som Katovic bjuder på i den situationen. Han sparkar till Pademo Torrey. Han blev irriterad, märker jag, Pademo, i den där situationen. Men det lugnade sig. Titta just på fel sida av försvararen. In bakom kommer löpningen. Ytterbackarna lite längre ner, så ingen offside. Det var helt korrekt i den situationen. 4 minuters stopptid i matchen. Vi är inne på dem nu. Djurgården attackerar. Och försöker ju få loss en möjlighet i närheten av AIKs straffområde. Lite svårlöst, eller svårförlöst ska jag säga, att få loss målchanser i den här matchen. Han har den andra halvleken. Här har gått mot Nils-Erik Johansson. Var han på den där Johansson när han täcker ut den för en inspark på AIK? Det är också så det blir. Alltså Djurgården är det lag som jag tycker har haft liksom lite kvalitet i sitt passningsspel och kunna göra något, men har varit för safe. Alltså man har inte vågat slå den där lite svårare passningen. Man har inte vågat tillräckligt mycket. Nej, trygghet, absolut trygghet inte. För mycket. Istället för att gå framåt har man gått sida. Istället för att gå i sida har man gått snett bakåt. Hela tiden den typen av bedömningar. Och de lägen man får har fått, det är lite grann längs kanterna. Men det spelet, det gillar AIK. För de där inläggen när de kommer in, då är AIK med sin stora, stabila backlinje starka. Alltså får de hjälp av Helge Danielsson dessutom och tjänar de där situationerna, då tar de undan allting. Så den vägen kan man ju säga att Djurgården är välkommen att komma. Omställningarna, kontringarna inte lika ofta som i första halvlek, och därmed inte lika vasst AIK i andra. Jon Ureto och Hamrén samtalar möjligtvis kring det faktumet att matchen är stoppad igen, och det är två stycken bengaliska eldar som är tända på norra sidan, AIK-sidan, och då får inte Jonas Eriksson blåsa på för en nova stopp. Och här tycker jag liksom publik kan pressa på publik. För ingen på den här arenan vill ha det här avbrottet. Det kommer enbart för den där pyrotekniken håller på och pyr där uppe. Så
Sätt press på varandra, ta bort det här. För de här avbrotten må vare sig spelare, spel eller publik har bra. En minut till förutom de fyra som är på den grafiken där. För det var det som fjärdedomaren visade, så det vi ska skriva. Så fyra minuter stopptid är nu fem. Det är alltså en extra ytterligare till följd av det senaste pyrotekniska stoppet. Och man börjar räkna pyrotekniska stopp också. Ja. Svensk fotboll vill ta bort dessa, vill ta bort de bengaliska eldarna, pyrotekniken från arenan. Här är det ett försök från Djurgården då, så försök genom Rajalax att slå på ena sidan. Lorentzon springer på den andra, ser framgångsrikt ut. Rajalax utmanar Per Karlsson och det är hörna för Djurgården som får en fast situation på stopptid i matchen. Det är han och Christer Josef som har sett ut att ha lite grann extra i benen. Det är Bangura-gänget uppe på topp för AIK som har liksom gnistrat till lite grann de här sista 5-10 minuterna. Mycket vass och har en fast situation i 93 för Djurgården och vilken räddning av Torina! Lyski med nicken och Torina med matchens räddning. Och det som sagt, fem minuters stopptid, det står det där nu. Vilken räddning Ivan Torina, vilken möjlighet Djurgården för tre poäng i derbyt. Kolossalt svårt att nicka i den här situationerna. Skarven måste ske snett bak. Frågan är om det är en Djurgårdsspelare som är på den där. Josef inställt och Torina kan utan bekymmer den här gången ta hand om bollen. Ja, men vilken räddning han står för. Poängräddande. Oj, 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 han vet om det. Han går ner på knä och knyter näven alltså. Lika mycket som ett mål kan vara värt så kan en räddning som den Torina gjorde där vara värd. 30-årig Ivan Torina som räddade nicken från Lysk. Och Zagreb, Kroatien. AIK med någonting då möjligen med halvannan minut kvar att spela derbyt med Nils-Erik Johanssons lyftning. Den var inget bra och Djurgården kontrar i Bonanike, men då är Per Karlssons panna emellan. Johansson försöker igen förbi Christer Josef den här gången. Den är för Admir Katovic. Och han är lätt bortplockad av Djurgårds försvar. Det är det Djurgården som ska ha en möjlighet till mig och en chans möjligen ytterligare. Hemmelainen stoppat utav Helgi Danielsson. Inkastet går till Perovo. Nu är fyra tilläggsminuter borta, men det är ytterligare en alltså upp till de fem vi ska spela för pyrotekniska stoppet på tilläggstiden. Sjölund har Riddes att spela till, men det blir Rajalax istället. Han har sett pick ut sig och jensakt under tilläggstiden. Sebastian Rajalax för Djurgården som går för seger. Undan AIKs vänsterförsvar, det var pressat där borta en stund. Hemmelainen för Perovo, Viktor Lundberg emot. Lundberg då mot Perovo som tar sig förbi. Lundberg distanserad, inspelet är tänkt att nås av Rajalax och det blir en ny hörna. Djurgården får matchens sista möjlighet i detta derby på Råsunda i den 95:e minuten. 9-4 i hörnor för Djurgården i den här matchen. Torina poängräddare nyss på Lyskis nick. Det här är det sista som händer i den här derbymatchen. Djurgårdsmöjligheten är på tilläggstid. Vart går bollen? Sissa hinner han med ett inspel. Jonas Eriksson tycker inte det. Matchen är slut. Derbyt på Råsunda landar i mållöst. För första gången mellan dessa båda sedan 1999 får vi ett mållöst derby. Fenomenal räddning. Att ha stått overksam under så lång tid och så sedan blixtra till på det här sättet. Det får vi kalla en hjälteinsats, för det där är värt två poäng. Att inte ge bort två poäng till Djurgården och rädda en istället för AIK. Oerhört, oerhört skickligt av Torina. Andra halvlek, inte riktigt den här spelmässiga förlösningen som jag hade hoppats på. Sett över 90 minuter, värt ett oavgjort resultat tycker jag för båda lagen. Men visst hade vi hoppats på att få mål. Välkomna säger vi till studion där vi kan plocka fram en matchvinnare, på säga en poängvinnare i alla fall, i form av den här Ivan Torina då, som med den där räddningen faktiskt stoppade matchens främsta målchans. Pelle Blom, Stuart Baxter, redo att ge mängder med matchanalyser om en stund. Först Jonas. Med Djurgårdstränare Carlos Banda, ja, det blev en poäng. Nöjd med det? Nej, mer nöjd med andra halvleken som varit mycket bättre än våran första. Jag tycker ändå vi har ett par lägen för att kunna avgöra den här matchen. Men blev vanlig premiär så där. Det var mycket nerver och mycket missförstånd och sånt där. Men som jag sa innan här i halvtidspausen, vi kan mycket bättre.
Hade du tagit en poäng innan matchen? Absolut inte. Vi gick för segern och jag tycker man ser det i andra halvlek. Det är vi som vill mest, det är vi som vågar mest i andra halvlek. Sen är kvaliteten lite sisådär idag, men vi måste ändå ta med oss vår andra halvlek stundtals där vi faktiskt sårar AIK ganska bra. Men det ni var lite missnöjda med var den första halvleken. Vad var det som inte funkade? Nej, det är rörligheten i vårt passningsspel. Det är alldeles för få spelare som vågar göra någonting med bollen och sådär. Då blir vi väldigt statiska och då blir inte Djurgården bra. Det var nära på slutet får vi säga. Ja, riktigt nära. Och vi hade ett läge innan med Kasper också som chippar över målvakten och någon på mållinjen som rensar och sådär. Men ja, jag vet inte om det är oavgjort är ännu rättvist sådär. Men det får man se på videon sen ikväll. Men ändå avklarat och nu är säsongen igång. Nu är säsongen igång och nu börjar det. Tack för idag Carlos. Ska vi se om vi har Andreas Alm med oss också. Han ska bara tacka några av Djurgårdsledarna där borta. Kjell Frisk bland annat. Andreas, då är din premiär som AIK-tränare avklarad. Vad säger du om den? Ja, jag tror båda lagarna laddade upp för en seger och känslan av att gå härifrån med 3 poäng och få en flygande start på säsongen. Nu går vi med 1 poäng och ganska chansfattigt. Vi hade en bra räddning på Ivan på slutet, men ja, kan man säga. Säsongen är igång kanske. Mer nöjd med den första halvleken än den andra, eller? Ja, klart mer nöjd. De har ju ett, det de själv kallar ett passningsorienterat spel, vilket innebär att de flyttar boll bra i lagdelarna och vi får springa kopiöst. Tjärn och Helge springer kopiöst i första och i början av andra. Sen tar de över vad det gäller den delen och det var lite tufft och det är därför de får chansen på slutet. Vad är det du inte är nöjd med i den här matchen? Ja, vi hade önskat att skapa mer utifrån Mohamed framförallt i matchen. Att få mer bollar som fastnade på honom. Vi lyckades inte nå honom riktigt och då skapade vi inte tillräckligt mycket. Det blev ganska så förryckt med de ganska många stoppen på grund av pyroteknik. Tyckte du att det störde matchen? Nej. Inte alls? Nej. Reglerna är sådana, vi visste om det på förhand och nej, det störde inte. Okej, tack för idag Andreas Alm. Där har ni tränarkommentarerna. Vi kommer med mer här nerifrån för studion. Tack så länge Jonas. Vi kommer såklart till Tommy och Stuart och Pelle om en stund också. Ja, någonstans Jens, alltså intensiteten första halvleken, bara glädjen över att få aprilfotboll på en underbar gräsmatta, derbytrycket och så vidare. Men sen i andra halvlek så landar den här matchen i att vara, ja. För att det var rätt naturligt att förstå att den skulle liksom spricka upp och bli spelbar och göra det möjligt till att kunna spela fotboll i andra halvlek. Men det var inget av lagen som riktigt hade kvalitet i sitt passningsspel och framförallt tycker jag mod att verkligen försöka göra någonting. Det blev liksom lite för mycket safe och det blev lite gärna för mycket tankar kring kommer den här att gå fram eller kommer den inte att göra det? Nej, jag tar nog det där säkra för det osäkra. Så jag hade sett inför nästan 30 000 en fenomenal inramning och stämning som det var idag att lagen hade gått lite hårdare för en seger, för det hade vi kunnat förvänta oss. Vi är så nyfikna på Tommy vad du och Pelle och Stuart har bjudit på. Ja, vi har en hel del om en stund. Kort bitar först om matchen rubrikmässigt. Vad säger du Stuart, hur var matchen? Jag tyckte att första halvlek var väldigt underhållande på grund av att det var så intensiv. Tyckte Djurgården tog över lite första kvart 20 minuter, ändrade om sitt spel lite grann och sen såg det bättre ut. Och sen blev det väldigt ställningskrig igen och sen stor drama till slutet med en fantastisk räddning. En bra derbymatch. Lite mycket misstag, men som både tränare har sagt, vi är igång med Allsvenskan och det var en intensiv kväll för allihopa. Det där var Stuarts korta sammanfattning, så innebär att du får ta din på andra sidan reklamen. För vi måste ha reklam nu. Vi ska prata om en annan sak om en liten stund. Det var det som Jonas Dahlqvist tog upp. Vem är det här? Vänta. Handlar det mycket om för spelarna idag. Ja, det blev 0-0 i tvillingderbyt, premiäromgången på Kanal Plus här på Råsunda. Vilka är de främsta möjligheterna i matchen? Vilka var de? Raja Laxo prövade här i första halvlek för Djurgården. Och såg ut på det där sättet förbi Ivan Torina. Och det var ett av de bättre avsluten i matchen. Sen var den här straffsituationen när bollen hamnar på en omedveten Hidels hand. Vi kom fram till att det där var ju inte någon avsikt vad gäller den handsituationen, det är ju så regeln är. Möjlighet Mohamed Bangoura utanför, riktigt nära i den första halvleken ifrån fjolårs succéspelaren Bangoura. Det var ju också via Daniel Sjölund där, den möjligheten. Andra halvlek då och
Kasper Hemmeläinen på den här returen, eller? Ja, det blir farligt på ett sätt, men man har alltid spelare som står nere vid linjen där, och då behöver det vara hårdare och bättre precision om de ska gå. Mohamed Bangoura, ja, han hade sina möjligheter. Ja, får den där mottagningen inte för långt ifrån oss. Annars en bra första rörelse där, men det gäller att snabbt få ner den på backen. Och så Kebba Ceesay, Djurgårdsbacken är framme. Ja, jag vet inte, det kanske inte platsar i så många matcher där på höjdpunkt 3. Men den här däremot gör det alla dagar i veckan. Den Lyski upp i slutminuterna och Torina räddar briljant. Ja, matchens chans, matchens räddning. Och det var väl så, sånt där läge som skulle ha avgjort matchen på något sätt, känns det som, när det var ganska barskapat med riktiga chanser. Andreas Alm, han svarade korrekt, helt enligt fotbollsförbundets instruktioner, att det var ingen fara när det gäller de här avbrotten. Men jag tyckte man ändå, man såg det lite på spelarna. Jag vet inte vad du säger, Stuart, det som hände på slutet, när flera gånger under matchen, men kanske framförallt på slutet när det såg ut på det här sättet ifrån spelarna i mittcirkeln, som bara fick stå och vänta när forceringen liksom var på gång på grund av de här bengalavbrotten. Vad säger du? Jag tror när man frågar Andreas, han har förberett för den. De visste om reglerna. De vet att det här är en derbymatch. Så att han svarade utifrån att, liksom, att vi var inställt, fokuserade och det störde in till oss på det viset. Mm. Men visst är det irriterande. Mm. Visst det är det irriterande ryckigt, att det blir ryckigt. Och man pratar inom fotboll om farliga tider. Va? En spelbändning är en farlig tid. Ja. En fast disciplin är en farlig tid. När man har fått ett rött kort och tiden har gått, folk stänger av. Och det här blir en ny sån där tid. Och den nick som Torino tog väldigt, väldigt väl, kom efter en sån uppehåll. Så folk kanske bara stänger av lite grann. Jag skulle inte bara tycka det är irriterande, utan jag skulle bara orolig som tränare, som ett hot för många sommar. Ja, ett hot mot spelet. Ja. Men vi ska säga det är väldigt bra att Svenska fotbollsförbundet försöker ta tag i bengalproblematiken, för de där kan ju skapa fruktansvärda saker när de dyker upp där på läktarplats. Så det är inget tvekan om den saken. Men sen är frågan om vilken modell man ska hitta, för det blir ju också så nu att man kan i publiken helt enkelt fixa en liten egen timeout om man vill. Alltså jag har inte tänkt igenom någon egen kreativ tanke på det här, vad man skulle kunna göra istället. Så det kanske är fel då att stå här och kritisera om att du har någon egen idé att komma med. Men det här känns inte som det rätta. För det här kommer ryckas sönder spel. Det kommer utnyttjas av supportrar på olika sätt i alla möjliga. Och det är det som är det luriga när man ska ta den här typen av grepp och försöka få bort saker från arenan som inte ska vara där. Att det finns alltid folk som utnyttjar, och det blir alltid liksom någon typ av, ja men kolla här och nu gör man så här, och sen händer ingenting i alla fall. Så att det är svårt. Ja, det är inte bra, det ser man direkt. Nej. Det kan man konstatera. Men det jag konstaterar mig på när jag tar upp ämnet nu, det är ju det fotbollsmässiga, hur det påverkar. Ja. Och det känns som att det var negativt i alla fall. Ja, jag tycker definitivt. Alla avbrott i fotbollsspelet, som är ett ganska långsamt spel totalt sett överhuvudtaget. Det är liksom 45 och så är det 45 någonting. Mm. Det tål inte för mycket avbrott. Det är därför du inte vill ha målkamera, just det. Ja, det är en tes jag drar hela vägen, precis. Du, Stuart, plocka fram vad du har hittat matchanalytiskt nu när vi ska summera det här. Ja, jag tyckte lite grann som jag sa innan, att när Djurgården kom ut i andra halvlek, de gav AIK ett annat problem. De öppnade upp med sina, om vi tittar här till exempel, de öppnade upp med sina mittbackar. Daniel Sjölund droppar väldigt djupt, så han kommer utifrån den AIK-press, så han kan faktiskt leverera bra bollar. En annan typ av rörelse framför. Och den, det annan tänk, det ger AIK ett annat problem. Och i 15-20 minuter, jag tyckte att Djurgården började ta tag i matchen. Utanför den del skapade de riktigheter chanser. Men både för dem och för AIK, jag tycker det som jag saknade, att göra det här en riktigt, riktigt bra fotbollsmatch, var lite smart lösningar i anfallsspelet runt boxen, att få lite instick. Så när vi inte kan gå iväg snabbt och slå bollen bakom backlinjen, bägge lag, lite mer kreativa lösningar runt boxen med rörelse och med instick och med väggspel och så vidare. Och jag har tagit den här, inte bara för att det blir en chans att man kan gå in bakom backlinjen. Men Kenny Pervis säger han skulle ha slagit den tidigare. Men vi har två forwards som med lite mer smart lösning i din löpning löper lite platt, kolla vad du har för försvarsspelarna och löp in till offside. Och jag tycker den liksom den mer kreativ, mer tänkande öppning yta, tar den yta. Det är liksom det jag saknade. Men
väldigt mycket bra initiativ i form av spelvän i den här matchen ikväll. Du nickar instämmande, Pelle. Ja, det, de här löpningarna, det är ofta man skyller på passningsspelare, men det finns ju två forwards eller en forward som ska löpa också, så jag tycker det är jättebra att du tar upp det, för jag hade inte tänkt på det själv faktiskt. Jag tänkte Pavey dåligt, så jag har nog. men Stuart var inne på det också, det här med avsluten. Djurgården, det fanns bra tendenser, det gjorde det inte i första halvlek, men vad var det som, inte bara Djurgården överhuvudtaget, så fattades det ju målchansen. Nej, men det är ju så, man kan känna, jag står här och känner att det var knappt en målchans som var riktigt, riktigt farlig i den här. Men så tänker man så här att kvalitet, återigen, du var inne på vissa delar. Jag kommer in på det här med avslut också i sista tredjedelen. Det var för dåligt på det också. Det fanns faktiskt lägen som är bra chanser, men det blir inte bra chanser för avslutet. Det är för dåligt. Och kan vi bara kolla på några skott som man har. Djurgården här, det här är en ganska bra sekvens överhuvudtaget med Sjölund som startar spelet. Rajalaxa som går in, Hellqvist som drar iväg. Det här är ett rätt bra skottläge, men skottet blir alldeles för dåligt och svagt. Här är AIK då istället som får sitt spel mot Tumba, får ett bra läge, tar sig in väldigt bra centralt, jättebra skottläge, men får knappt träff på bollen. Ytterligare många spelare, lite svårare läge för bollen kommer väldigt snabbt fram, men det är nära mål, det är ett bra skottläge trots allt. Och här lite längre ifrån, som kanske inte platsar 100% i det här snacket jag har, men det jag vill komma fram till är att med bättre kvalitet på avsluten så hade det kunnat bli i mål i den här matchen. Då hade vi uppfattat det annorlunda. Då hade vi uppfattat det annorlunda, precis. Så det fanns lägen. Hem och träna avslut alltså, eller? För killarna. Jag pratade med någon idag som sa i Italien man tränar bara avslut och dricker vin. Jag vet inte. Jag tror det är, han kan få snacka om Serie C, jag vet. Låt oss istället sy ihop omgången, för det kan vi göra nu, premiäromgången. Det var ytterligare två matcher idag och de slutade redan för en dryg timme sedan, de här matcherna. Vi går först till matchen mellan IFK Göteborg och Örebro. Här blir utvisning på Kalle Svensson efter två gula kort. Och matchvinnare för Örebro blir Andreas Haddad, nyförvärv, som klämmer in 1-0 målet. Riktigt, riktigt bra träff på uppstuds. Perfekt för att få den upp i krysset. Och seger för Örebro mot IFK Göteborg. Det här är Elfsborg mot Häcken. Och ett mål som jag vet att du gillade, Stuart. Makondeles 1-0 för Häcken. Benny Makondele tycker jag om. Han är en duktig fotbollsspelare, intelligent fotbollsspelare. Det är en riktigt bra fotbollspassning då. Och det där till Johan Larsson, jag som är inne på 1-1 i den första halvleken för Elfsborg. Och sen då i 93:e minuten Elfsborg. Lasse Nilsson, också ett nyförvärv som avgör 2-1. Och mycket, mycket vackert mål och väldigt viktigt för Elfsborg som har påbörjat en resa som ska leda till guld, och då gäller det att vinna hemma. Mm. Hemvändare Lasse Nilsson. Och borta, ursäkta, jag måste lägga till, för det där de inte har gjort tidigare. Nej, just det. Och vände alltså mot Häcken. Och då kan vi titta på hur hela omgången har sett ut. Och nu är det intressant att höra era reaktioner på de här resultaten. Favorittippade Elfsborg vinner alltså idag. Örebro finns ju med uppe bland dem som många tippat högt upp. Helsingborg och Malmö också toppkandidater, så alla de där vann. Det som stack ut lite, jag vet inte vad ni säger, Norrköping 2-0 mot Gais. Du var ju där. Ja, jag var där, och så som matchen blev så är det väl inte direkt någon överraskning. Men det är två lag som har tippats långt ner i tabellen och hemmaplan då för Norrköping. Så jag vet inte om det var så överraskande ändå att det blir en vinst där. Det kan mycket väl hända. Örebro, de kommer bara köra över Syrianska på fredag när vi tittar på nästa omgång. Eller vad tror du, Stuart? Tidigt på säsongen, jag tror inte det är många som kör över någon. Alla tror de har en chans och alla är optimistiska, men klart, hemma är det Rostaken. Vilket är ditt guldfavoritlag förresten? Jag tror bara att det blir en mycket tajtare uppgörelse, även om det var tajt mellan två lag. Jag tror det blir fler inblandade i år. Jag tror det blir en som görs besvikna, en av de toppkandidater, och jag tror det blir en som kommer att sticka upp. Men vi vill gärna ha några lagnamn här. Lagnamn, jag kan ta Elfsborg, HIF, Malmö, du kan fortsätta liksom. Ja. Men det var en väldigt, väldigt tung seger för Örebro idag, för det blir Göteborg fick 10 man idag. De är väldigt svårt forcerade hemma annars, så det blir en mycket tung 3 poäng för dem. Och de avslutande orden får du, Pelle. De här båda lagen, vad har de för framtid så som du ser från den här matchen? Ja, jättesvårt att bedöma utifrån dagens match, för det är fortfarande mycket frågetecken. AIK var bra med när så länge de kunde kontra på Djurgården. Då var de riktigt farliga, orkade inte följa upp det. Djurgården följer sitt här passningsspelet och vill fortsätta göra det och kommer att utveckla det. Och det krävs ytterligare några steg upp för att de ska kunna komma upp över halvan med det spelet. Stort tack för idag.
Stuart och Pelle. Vi är tillbaka med mer allsvensk fotboll, alltså närmast på fredag. Men sen häftig match på söndag också med Helsingborg och Elfsborg. Och så kör vi nästa måndag igen också då vi är i Malmö. Det är fotboll. Vi sänder ju alla matcher på kanalen, så varför ska jag dra igenom allting så här? Hej då!